Kör på. Ja, vi blåser på här. Det, ja ja. Eh, Händer det något överhuvudtaget eller har hela folkbildningen stannat? Nej. Det inte. <laughs> Nej, men den tar nog inte så bra som man skulle önska. Jag träffade tre tjejer i mitt-30-årsåldern igår. Och... Nej, de är inte mycket medvetna om vad som händer. Nej. Nej. Jag, jag kollade ju på den här residentdebatten i natt. Ja, ja du är lite och, självplågande. Ja, faktiskt. Och, och, och ja, vad ska man säga? Vad var ju märkligt att han aldrig bara ställde frågan. Finns det i på staten, eller? Vad är det där? Ja, samma liksom, är det någon organiserad struktur där på något vis? Eller är, med är, eller är, ja, är, med jag, är jag knäpp eller schizofren eller? Ja, eh, ja. Med tanke på att han använder det trycket offentligt och folk har öran, så varför tar han inte upp det med henne? Är inte det konstigt? Ja, ja det är ju konstigt ja. Och sen efteråt vart det ännu värre på den här, eh, ja vad det nu var, jag kommer inte ihåg exakt vad de sa men att hon Tappade skriptet liksom. <laughs> och så kan man ju tappa troden. så här kan man ju om man är artig det till mig. Jag vet inte. Ja, jag vet inte. Äh, faktiskt. Äh, det, det var ju helt, är, ja. Ett intryck jag har av allt det här nu när man har, jag har inte sett debatten då, men jag har ju sett här lite som du har delat och jag ska runt lite och se vad media säger. Alltså Smaken till mediaprodukt. Mm. Det får du leta efter och det är nästan som det bollas upp för att det ska synas. För även de nu. Ja, det är en, gre en grej i det där. Det håller jag med om fullkomligt. Alltså. Men ja, det kändes liksom på något vis som att jag, jag kan inte värja mig helt från intrycket. Om man nu vill göra chingsa för att chingsa där och då med Diller och, och Big Mike. Då, ja, då blir, det här blir ju ett råpslag mot hela publiken då i så fall. Så tyckte hon äntligen, alltså, nu har vi chansen ändå liksom. Ja. Både publiken och media i så fall. Ja. Det blir ju helt tokigt och, och, och det kan ju DNC styra, det är ju konstigt. Mm. Verkligt. Ja och, och, och om hon blir kvar, ja det verkar ju, jag vet inte, jag, jag, jag ska inte uttala mig om det så mycket, vad de väljer för något. Men det, det är klart att det blir ju liksom eh, tok av allting vad de än gör nu alltså. Ja, ja, visst, ja. Och det blir ju inte mindre tok om, om de precis som med Biden nu är blå med henne hon kommer att klamra sig fast lite grann. Ja, makten kanske lockar. Och det visar sig en Q-post här då att eh, från den, eh, vad är det, den 10 eller 19 mars 2020 då så kommer, ja, biden Ja eh, Faktiskt konstigt alltså. Jag vet inte vad det är för Q-post. Ja, jag har lagt in den på sidan där. Mm. Ja och de kommer få allting i förväg i den här debatten. Ja, alltså. oh. oh. det gäller oh, örsnäckan. Örsnäckan är så längst ner där. A special communication device. Mm. Det är ja, det, det, det har ju redan kommit bilder då på hennes urhängen och så bilder från, jag tror fan det var Tiffany som sålde sådana örhängen och det är ju alltså då öronsnäckor som <laughs> Mm. Om hon hade sådana eller inte, det, det vet ju inte jag men det ser fan så ut. Och det handlar ju mycket om optik. Ja, <laughs> så. Mm. ja Det är magnifikt i alla fall. Idag är ju årsdagen så... på 9-11. Mm. Och, och ja, i samma Ladin där, han... Den där var ju konstig. Var det inte så? 9-11 var det en konstig grej? Eller var det... ja. ja, lite grann. Alltså. Ännu konstigare var väl Biden igår. Stod och mumlade någonting och avslutade hela det där mumlet med And tomorrow I will do 9-11. <laughs> och, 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 Tim Osman då var anställd av USAs regering under 80-talet och han arbetade för CIA. Och de, ja, många känner ju inte till det där så alltså han figurerade under senare namnet Usama bin Laden. I ny skepnad, ja, fortfarande avlönad av CIA sägs det. Och han var ju kompis med Bush och han hade väl till CIA. Och hans farsa var till och med chef där någon gång. Någon liten diskret koppling finns det, ja. Ja, eller Så... hur? Ja. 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 Dagen till ära. Alltså den 11 september 2024 idag. Det är onsdag. Det är piglördag med andra ord. Det är dags för eh, onsdagsmys. Ja. Ja det är fantastiskt. Det är. Ja det får jag väl lov att tillstå faktiskt. Mm. Och ja Elon Musk han eh, delar något konstigt där. Lyssna på Odysseus. Odysseus ja. ja. Mm. Det är ju konstigt. Ja, Homer och lär det ska vara då. Det, var... det, det är väl inte konstigt, det är ju klassiskt. Litteraturverk så det är väl inte konstigt att man rekommenderar det. Ja, nej det är det ju inte och, och den gick ju på tv och allt möjligt. Sådär. Men det, Vem som var första tjing på tolkningen skulle ju kunna tänkas kunna påverka Uh, tolkningen. <laughs> <laughs> så, det, det kan man tänka sig att det skulle kunna göra. Ja, ja men så alltså. Ja, mm. så. Och ja, Sirenerna Skylla och Karibis och de här och förtrollande sirenerna. Det kommer jag ihåg. Där man, man satt och tittade på det, det gick på tv då. Jag kommer inte ihåg, att jag har tittat på det men jag vet att jag läste mm. de här böckerna ja, innan jag var, jag var i tonåren, det var en tidigare tonåren. Ja. Ja. Och frun som var hemma i Iittaka där ja, kommer mm. jag ihåg också. Det, jag... Kommer du ihåg vem det var som kände igen honom när han kom hem då? Det fanns en han kände igen honom. Nej, det kommer jag inte ihåg. Och hunden. Jaha, just det. Och han så... kände igen han viftade på svansen och dog. Jaha. Ja. ja. Och, och det mm. finns ju en koppling där mellan en känd familj i Sverige, översättningen av Holmérus verk, i svenska och Knut Wallenberg en framstående medlem av den inflytelserika svenska finansfamiljen finansierade en svensk översättning av Homeros verk. Den översättningen gjordes av en Erik Betssonich och C.V. Sundbaum och publicerades under tidigt 1900-tal. Mm. Så är det. Ja. Och Jag vet inte vad man ska säga. Kanske, tror du att Dianon Musk känner till det? Att Wallenberg översatte den tidigare? Ja, eller låg bakom översättningen? Ja, men det tror jag faktiskt. Det tror jag faktiskt också. Wallenberg är ju kända för sitt breda engagemang i både näringsliv och kultur och deras bidrag till spridning av klassisk litteratur. är ett exempel på deras vilja att stödja humaniora och Bildning i Sverige står det då. I. Så länge de tjänar på det så finns en en där. Ja men så kan, det vara. Mm. så kan det vara. Och det gör ju att det skiljer dem inte så jävla mycket från sådär gör mm. många människor i största allmänhet i Sverige. Nej, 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 Absolut inte Jag alltså. nej, nej, absolut inte. Jag vet inte om nej, nej, på inte håller på att springa hem till grillen nej, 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 nu vänds hon ja, som en grillad höna på ett spett. Så var det med det lilla helgonet. Ja. Det var en annan ja. Det var det? Mm. Ja, jag vet inte. Men först av allt så ska vi som vanligt tacka för att ni är den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och som ni säkert börjar förstå och ana nu så någon måste ju liksom kunna det här om den här hemmaplanen som omvärlden börjar närma sig med. Ja alltså ska vi säga rätt så... Det är inte är... myrsnigel längre? Nej, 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 nej. Det är ju inte det alltså. Det är ju faktiskt inte det. Och det gör ni jättefantastiskt bra det här. Varandet, att utgöra den förändring som vi vill se i omvärlden. Ja, genom oss själva alltså. Mm. Och dessutom, så som alltid, det varmaste varmaste av tack för igår går på swish och på Patreon. För att ni fördjupar det på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, eh, jag har ju tjatat en stund här om det här med rörelsen i kroppen eller rörligheten och har man inte så att säga förmågan att kontrollera sina muskler så kan man väl säga så här, då, då brister man någonstans i, i så att säga, självkännedomen. Så kan man säga. Mm. Kroppen får ändå anses vara en del av en själv faktiskt. Det ja det så. men lite så. Ja. Och, och Nu ja, börjar dyka upp rörelser som Ja vad ska man säga det är konstigt det här för och jag är rätt förvissad om att det här är AI-konstruktion nämligen för de här rörelserna då speciellt det här med hållningsrörelserna. Jag är nog rätt så förvissad om att det här. Mm, det här har varit säkert när jag kommit på så här. Så kan det nog fan vara. Och det här följer ganska eh, exakt så där. Ja. Jag håller på med det där rätt mycket varje vecka och till och med, till och med varje dag alltså. Konstaterar du tidigt i det här avsnittet att du är lite självplågande. Ja, ja precis alltså. Precis. Mm. Ja, det är ju lite undligt det här hur det kan bli med allting. Det måste jag ju faktiskt säga att jag tycker. Och... Jag började, skulle göra dig lite glad där så jag skickar på din favoritbåt, det gamla knarkhandlarskeppet Göteborg. La <laughs> <laughs> Ja du! Det... Ja. Vars original sjönk på sin tredje resa utanför Göteborg på väg in till Göteborg. Mm. Ja. ja, det var ju tråkig historia det där. Men den var, för, den var väl försäkrad? Kan jag antar, antar. Det är inte helt omöjligt. Jag ja. vet faktiskt inte. Men... Och, och jag antar att de hade lyft till land det som skulle... Det hade de gjort redan innan. Man vet ju aldrig om de kanske ankrade en bit utanför och fick några slupar ut på besök och så Ja det vet man ju inte. Nej det ja, gör man faktiskt inte. Ja, Däremot jag... så har de har ju dökit på det där och det finns ju kvar forskning på vattnet. På ja men det tror jag säkert alltså. Ja. Men vem vet, det kanske var opiumkistan. Vad vet du, om jag om något med hit, men visst fan. Något litet med kanske. Ja, kanske det. Är. Överklassen vill du ha kanske? Det är inte möjligt. Mm. Mm. Och Niklas han är trägen i vår herres hage nu med, med att debattera monetärmekanik och det ringde till han igår faktiskt och sa till det att jag tycker det är bra att det där och, och det som är också en, en grej i det här är att man ska nöta. Man måste göra så att säga sin, ja vad ska jag säga, hundtid eller sin värnplikt har de väl nu någon annanstans tror jag. Mm. Sin praktikanttid kallar de honom Ja visst alltså. Det är nöta i retoriken, argumenten mot de eh, regimtrogna, alltså valutaregimtrogna. Ja han gör ett hästjobb den här historien. Mm. Jag, jag är själv inne i den ibland med jag tar från ett annat håll då eftersom han gör det är så jävla utmärkt. Så jag går på orden och så matematiken mm. istället. Han mm. skriker i skivet. Ja det där är ju lite konstigt. Och jag, det jag eh, tog fram då eller, eller höll fram igår då det, det här med att eh, var någonstans finns den här kreativa om vi ska kalla det för. Kreativa inlåningen eller fiktiva inlåningen bokförd någonstans, alltså som vore det en monetär inlåning. Alltså själva, var finns den där någonstans? I vems balansräkningar? Och sen kan man hålla på att trixa mycket man vill då med... För någonstans i grundpunkten för hela så att säga, kreditmekanismen, i det här, där det här blir någonting... Ja, det, det måste ju vara där krediten skapas. Alltså. Det. <laughs> det... Mm, precis, och så är det ju. Mm. Och, och därför går det dessutom baklänges då i förhållande till vad många tänker sig det här alltså. Mm. Mm. Så, så det blir aldrig någon fråga egentligen om Riks och det blir aldrig någon eh, fråga om, om... Alltså springer man ut på den banan då, då har man att göra en stund innan man kommer på fast mark igen. Alltså, då kan de sväva runt hur länge som helst. Så det har man ju då som i natt då till exempel. då säger Kamala Harris då någonting som är väldigt, väldigt originellt. Alltså. Och, och det handlar om ekonomi alltså. Och hur man från eh, experthåll ser på det här med amerikansk ekonomi och vad som är bra och dåligt. Och, och det där är, är, är inte bara så jävla lite speciellt, för det, hon använder det tyngsta av alla tunga argument. Alltså. Det var 16 nobelpristagare som höll med Kamala helt enkelt. Det var inte 17 alltså, det var 16. Okej. Ja, <laughs> okay, ja. Mm. ja. nej men mot sån argumentation så har man ju inte mycket att sätta emot. Va? Nej, nej, nej. För det är precis som, mm. som, som, som Niklas skriver det här inlägget att hade skuldmätarna varit ett problem så hade de ju sagt det är både BIS och banker och ja, alla. Mm. Och... Hela tiden. Det här är ju så trist idag att vi hamnar liksom i samma diskussion, är nästan vad vi än pratar om just nu alltså. ja, ja. Ja. Men det går, för jag att det är en här på X vet i den där tråden här som kramar systemet, han skriver så här. Mm. För att kunna bevisa din te som räntekostnadsutveckling, så måste du således utgå från bankernas balansräkningar, allt annat är fantasier. Ja. Mm. Ja, så det är lite intressant. Men eftersom jag kommer från den här boken jag gör här nu då, mm. så, så pekar jag på orden alltså. Och så skriver jag fantasier. Det finns en realekonomi. Mm. Vad är då de andra? Vad är en finansiell ekonomi till exempel? Och då får man svara liksom, va? Vad som finns på där är realekonomi. Hur olika aktörer värderar sina övriga tillgångar i finansekonomi. Mm. Men vi pratar alltså mm. pengar. Vad du har på kontot och mm, ja, men så. Och, och, och det kopplar ju väl an till, ja vad ska vi säga, vad som har hänt sista dygnet här. Och jag gör en liten slutledning här så jag lägger till ovanpå Niklas den där, ja som du just läste upp att By the way så lyder väl Fed New York under BIS och mm. Swedbank är globalt systemkritisk för det globala banksystemet. Och det, när jag, i, i, ja, I analogi med det då, kan jag säga så här, att då känns det precis som att kycklingen är på väg hem till grillen. För, för Swedbank där, och det tog jag upp igår då i, i några chattar, och jag skrev lite om det också. Så där. Vi vet ju inte riktigt vad det här är med Bonnesen, förutom att hon fick kåken då. Och, och det där är, är lite speciellt och jag undrar ju lite då om det var flera saker som kanske möjligen... Eh, ja. Och Ian tycker så här om inte Trump, och, och, om inte, Trump inte håller i taktpinnen så kan det verkligen vara ett så många inte där. Men okej, eh, då blir det även kamel på grillen plus en elefant. Ja, men det kan man kanske säga. Och då kommer vi till det här, eh, en bild då från Svea hovrättens sal som jag faktiskt suttit i. så där och ja, Säpo var där också faktiskt. Mm. Men fast det var ett civilmål alltså. Det var väldigt konstigt. Jag är säker på att det där civilmålet på något vis har gjort ett avtryck någonstans på något sätt. Alltså. Och ja, och att det här kommer just nu av Mårten Schultz, alltså då professor i juridik då och jag tyckte det var lustigt val av sal därför jag har stått där själv faktiskt. ja Som kärande alltså och jag hade stämt där och där var det var lite lustigt sådär. Mm, det var då jag skulle skicka, i samband med det här, skulle jag skicka ett överklagande eh, till, från, till Molom och allt det här. Va? Men det finns på bloggen. Och så här då. då Domen mot Brigitte Bonnesen sticker ut, inte bara för det är ytterst ovanligt att en tidigare bankdirektör, bakdirektör, som en bankdirektör dömts i fängelse men också för att den grundar sig på uttalanden som hon gjort i bland annat Svenska Dagbladet. Brigitte Bonnesen, tidigare chef för Swedbank döms för grovt svindleri till fängelse ett år och tre månader. Jag tog upp det igår då, det här med svindleri, vad är det är för någonting. För det är ju intressant om man sätter det i kontexten av vad bis sa för någonting om Bis och regleringsbanken då i de här sammanhangen i sig kan, och framförallt Swedbank då, för man får nog anse så här att vaskar man dollar i storleksordningen 2200 miljarder och inblandad i det får man nog säga att man har utgjort ett åtminstone litet angrepp på den amerikanska ekonomin. alltså. Det får man nog anse. Mm. Och... Ja, ett år och tre månader fick hon oss Svea hovrätt. Bakgrunden i uttalanden i Svenska Dagbladet och TT som har gjort med anledning av uppgifter om bankens agerande för att motverka penningtvättsbrott i Estland. Men vad betyder domen? Vad är svindleri? Jag tog upp det igår också. Kommer Högsta domstolen att ta upp det här som är SvDs ansvariga utgivare, som har ytterst ansvar som publicerats i tidningen, i juridisk trubbel nu? Svindleri regleras i brottsbalken, den viktigaste straffrättsliga lagstiftningen. Alltså. Eh, närmare bestämt återfinns regeln i kapitlet om bedrägeri. Eh, paragrafen säger att den som offentliggör eller på annat sätt bland allmänheten sprider vilseledande uppgift för att påverka priset på en vara, då eller värdepapper eller någon annan egendom döms för svindleri. För grovt brott är straffet fängelse i lägst sex månader eller som längst sex år. Vad betyder domen då? då? Ja, eh, Kommer den att bankdirektören behöva avkänna ett fängelsestraff om det står sig? Svaret är ja. Korta fängelsestraff kan ibland avtjänas genom att den dömde får en så kallad fotboja. Men och kan fortsätta leva sitt hem men med frihetsinskränkningar. Men den möjligheten finns inte för personer som döms till över ett års fängelse, som innebär just fängelse. alltså kommer Högsta domstolen att ta upp domen. Brigitte Bonessens försvarsadvokat, Per E Samuelsson, har redan klargjort att hovrättsdomen kommer överklagas. Vi återkommer till det här också eh, och tillagt att han är i chock över utgången. Försvarsadvokatens uttalande är inte förvånande i ljuset av att tingsrätten frikände. Utan att ha följt huvudförhandlingarna på plats för framstår det som osannolikt att HD kommer ta upp fallet. Ja, Det finns en hel rad aspekter vi kan lägga in och det ska vi göra snart. För att få en prövning av HD krävs ett prövningstillstånd. HD beviljar prövningstillstånd i ungefär 100 fall per år efter att ha fått in mer än 8000 överklaganden. Då. Redan statistiken talar således emot en fortsättning på målet. Det som talar för att HD släpper upp, ja, det är dock att svindleri är ganska ovanligt. Det finns en annan sak som gör det här målet speciellt. Och de uttalanden som den detta bankdirektören döms för att ha gjort till medier vanligtvis är den som uttalar sig till medier skyddad från straffansvar för det hon säger. Allt ansvar ligger på den ansvariga utgivaren. Om jag skulle skriva något som är förtal, hets mot folkgrupp eller olagra, olaga hot i de här spalterna löper jag alltså ingen risk att åtalas eller dömas. Ansvaret ligger helt på chefredaktören. På samma sätt förhåller det sig med personer som intervjuas. Det är den ansvariga utgivaren som har skyldighet att se till att inte, brottslig, det, inte brottsliga yttranden vidarebefordras och som antas ha full kontroll över innehållet i publiceringarna, men principen har undantag. Tryck och yttrandefriheten skyddas genom särskilda grundlagar. Dessa innehåller världens starkaste skydd för yttrandefriheten för de medier som omfattas, men det finns alltså säkerhetsventiler som ska motverka missbruk. Yttrandefrihetsgrundlagens syfte framgår av den första regeln i lagen. Yttrandefriheten enligt denna grundlag har till ändamål att säkra ett fritt meningsutbyte, en fri och allsidig upplysning och ett fritt konstnärligt skapande och där vill jag göra en liten paus och säga så när Annika Vinst då svarar att hon inte vet eller känner till något pedagogiskt sätt att beskriva hur pengar skapas. Så kan man idag med hänsyn taget till vad som har utvecklats nu faktiskt förstå vad hon säger och varför i det här. Vilseledande mm. uppgifter som publiceras i syfte att lura till sig pengar anses falla utanför detta syfte. Undantaget gör sig gällande när en publicering används för bedrägeri eller förfalskningsbrott eller för svindleri. Yttrandefriheten ska alltså inte kunna användas för att använda en publikation för att blåsa folk. ja Vad är det man har gjort och vad är det som medierna gör? Och vi har pratat om, som du pratar om, med den här killen som säger att de pengar som finns på kontot de är realekonomi, eller hur han uttryckte det. Mm. Jag vet inte. Men då så finns det ytterligare grejer i det här som kommer in och det är ju det här med om svensk förvaltning till delar hamnar under främmande makt eller annan makt i vårt fall. Mm. För nog måste väl Donald Trump och alla experter runt honom eller alla kunniga människor runt honom känna till att systemet skuldmättat. Det utgår ju från att han gör faktiskt. Mm. Och, och det innebär ju då i sin tur då att eh, då kommer vi tillbaka till det där. Är det så att det här med att eh, förespegla att man lånar pengarna för att låna ut dem? Och det gör att folk tycker att det där är ett okej okay system. men det är riktigt, riktigt? Jag tror. Eller är det, är det kanske svindleri rent av då? Och det ska man ju kunna säga. Då kan man ju säga så här att det, det finns ju en ironisk vinkel på det här. Det inte så lite heller, för det var väl så att den första centralbanken startades väl någonstans i alla fall. Det är jag ganska övertygad Och tala tal om kycklingar och grillar. Ja. Mm. Ja. Sen huruvida hon har begått brott eller inte begått brott i svågen Men jag tror inte, vi kommer tillbaka till, till Samuelsson och, och, och Bonnesen i det här. Mm. Ja du hade ju ett par inlägg om dem igår. Så det... mm. ja och Regeringen ger rättsväsendet 3,5 nya miljarder i budgeten för nästa år. så alltså Poliserna ska föreslås, eller föreslås på få avskrivna lån. Och det kanske låter väldigt konstigt men det var inte så länge sedan. Alltså. Jag var i alla vuxen. Då det är det fortfarande... Fick man lön när man utbildade sig till polis? Och man fick lön när man utbildade sig till officer? Ja, det är lite konstigt det där. Att man inte fått det när man blev sjuksyrra. Jag, jag, jag tatuerade en, en kille för många år sedan med bägge armarna. Han var polis. Vi har pratat om honom förut. Mm. Och jag, jag frågade honom hur han kom så att du blev polis och inte hamnade i ja, samma gäng som jag hamnade i. Mm. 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 Och han sa att det, det var för att man fick lön ja. under utbildningen för polis. Det var därför han valde bli polis. Ja. Eller ja, det var en mycket avgörande faktor för att välja att studera. Mm, så. Mm. Det så. Ja. Alltså. Ja, konstigt alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Nej, jag vet absolut inte. Ja. Och de här pengarna ska i alla fall se till att antalet poliser fortsätter att växa då, och att Säpo kan hantera främmande hot. Det låter ju lite konstigt. Är det, du? det verkar ju som de räknar med att vi behöver fler militärer och fler poliser. Vad är det för framtid de ser egentligen? Ja det kan man ju fråga Så Det kanske är ställt här egentligen då. De kan inte hantera de främmande hoten i alla fall nu. Det verkar ju framgå. Ja. I alla fall. Det är ju det intrycket man får. Ja men så. Ja, och det, det, det verkar ju precis som du skriver, ja Nej, poliser och militärer verkar viktigare än sjuksköterskor just nu. Mm. Jag är helt övertygad om att ska vi behöva använda en jävla massa poliser och militärer, då kommer vi behöva sjuksköterskor också. Då. Mm. <laughs> ja men Ja. ja. Och, och för att göra det mer attraktivt att bli polis, ja. Jag avser alltså regeringen lämnat ett förslag som innebär att de som studerar polisutbildningen höstterminen 24 mm. eller senare under vissa förutsättningar och villkor kommer du få sina studielån återbetalda eller avskrivna. Ja... Jag vet inte. Skuldavskrivningar? Ja det är också men samtidigt så vet ja. jag inte jag om de här samhällsnyttiga tjänsterna <laughs> kanske. De skulle inte bygga på den premissen men man skulle så att säga inte kanske behöva ta studielån för att utbilda sig till det där. Nej. Man skulle egentligen inte behöva ta... Ja, men... Det är inte mycket egentligen som är, är samhällsnyttigt, mm. utbildningar som är sådana, varför ska de kosta? Mm. Sverigedemokraterna gick till val på att Sverige ska gå tillbaka till den betalda polisutbildningen Ja och det här är ett steg i den, i den riktningen säger sd Jag vet inte men det verkar vara mycket. Jimmy sa att han var lite trött på det här det kan jag föreställa mig att han är nu. Ja, det, det är nog ganska många som är lite trötta på det här nu. Ja. Det kan jag fan tro. Ja men lite så va. Mm. Det, det, det kan vi väl säga. Sådär. De är ja. ju helt ensamma. Ja. Ja. Jag vet inte hur många poliser det nya målet innebär. är ännu inte klarlagt och inte heller när målet ska vara nåt. Ja, ska man ta Stefan Holgersson på orden så är det inte så mycket bevänt med den nuvarande uppsättningen. Nej. Och vi har ju inte så många andra ord att gå på egentligen. väl När det gäller den här myndigheten. Eller? Nej det har vi inte. Och, och den här... Och, och även om det finns mm. då, jag, vet, jag, jag tror inte jag hört någon så där stå och skrika sig om över att, nej men det är helt okej okay med polisen allting, det är inga mm. <laughs> mm. och allting. Ä... Ja, polisens tillväxt ska leda till att en, en polisstatlighet i förhållande till befolkningen som motsvarar genomsnittet i EU. Det är väl ingen dum idé kanske? Nej. Mm. Mm. Men frågan är hur det ser ut nu då? Det kanske är så att det rentav ska vara färre poliser? Det är inte möjligt. Mm. Men målet måste ju ändå vara för alla samhällen att ha och så få poliser så inte har så stort behov av poliser. Ja. Mm. Ja det där är ju speciellt. Mm. Det kom upp en ett klipp med Karl-Henrik Svanberg. Då. Mm. Jag lyssnade faktiskt ja. inatt. Ja. Väldigt, väldigt, väldigt många 17 där alltså. Ja det var ett tag det där 17. Men det är ju dels det här som du har delat då att han sitter där och säger att ja, Apple är beroende av Ericsson helt enkelt. Ja. Det är Ja. sin första iPhone. då mm. bara, han bara säger rätt upp och ner så är det. Han säger en annan rolig sak också, jag vet inte om du har lyssnat på den eller? Ja, jag lyssnar i alla fall i, i, nästan hela tänker Jag tänkte på slutet där med BP och det vet du. Mm. Mm. Avslutningen är, för det, det är ju lustigt också hur han, för han, han, han tar upp det själv, det, det var en avslutande liten lustig anekdot också. Anekdot. Ja, anekdot han, han så. Hur som helst, denna kortfattat, så gick du för att berga sig i den här oljekatastrofen och göra rätt för sig ekonomiskt, så sålde BPA av en tredjedel av sig själv, eller mindre. Mm -hmm. Men sen inte långt efter det, ser du, så hade de sån jävla tur som man sa <laughs> själv. Inte exakt jävla tur, men de hade sån tur så de kunde köpa tillbaka det till Borgstedt längre pris sen några år senare. Oljepriset sjönk så in Och man bara, okej okay, Svanberg, jag kan köpa att du kanske inte kan tänka dig att andra hade räknat ut det, men det kan jag tänka mig. Ja. ja. Mm. Och med det sagt också när det gäller och herr Svanberg till exempel, andra jag är inte säker på att han förstår det här med skuldmättnad och monetärmekanik? Nej, det är det. är jag kan inte säga att jag är säker Nej, det är på det, det. liksom men, men, men... Och förstår man inte det så det brister det mycket i... Mm. Man kan ju säga om man förstår det så kanske man hade valt att agera lite annorlunda i sitt liv? Ja Så kan det ju vara, va? ja. det behöver inte vara så men och igen alltså, jag vet inte vad... Ja. Nej det är konstigt. Mm. Faktiskt. Och där sitter han då framför en Mariebergs kakelugn då, eller vad man kallar det för. Det är ingen kakelugn, ja, det är en öppen spis. Men det är kakel egentligen. Och, och det var en kakelugnsfabrik som, ja, så säga, i mitten två-tre två, årtionden, var verksam så det, den där gröna färgen är väldigt speciell alltså. Mm. Mm, tänkte jag på och Jag tänkte också på det med dra och jag drog inga slutsatser av det. Mm. Men den, ja, det man kan dra, det, det är kakel alltså. Okay. Mm. Ja. ja och Armémuseum har någon reklam här då för, för Någon ja. debatt eller vad man ska säga med Björn von Syd och Björn från Syd har vi haft kontakt med. Andra sammanhang, ja. Mm. Men, men den här liran som står där och, och snackar. Är, är, det liksom en, så, är det en representant? Då Ska det tolkas som att det är en representant för uh, Försvarsmakten? För man kan säga så här när det gäller de här uh, museums, eller museiverksamheten inom försvaret så kan man säga att det har varit en följetong som jag har kunnat följa på nära håll. och, och Eh, Armémuseum har ju varit eh, rätt så galet kan man säga, rätt mycket tokerier. Och, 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 men det är ändå bara förnamnet mot Marinmuseet i Karlskrona. För där var det i mordförsök och allt möjligt, försökte köra över varandra, varandra med bilar och såna här grejer. Alltså, det, det verkar så att säga samlas, ja vad ska vi säga, någon form av militär romantisk jag vet inte vad alltså i de här kretsarna. Det har funnits en och annan människa där som eh, noga räknade inte gått att placera på så många andra ställen. En av få som jag känner eller två känner jag i alla fall till som är, är, är lite vanliga sådär, på det sättet. Men en av dem är alltså och Stellan Bojerud då, han som skrev Soldaten i tretton faner om Ivar th Thor Grey där, som jag hade som bataljonschef på bataljon eller kustartilleribrigad 1 då. Ja. Det är udda tider. Det verkar vara mycket som bara liksom sitter ihop alltså. Och Harris lyckades med att reta Trump. Therese Larsson tog jag som grundartikel i det här Svenska Dagbladet idag. Och det stod snabbt klart säger hon. Som sagt om vi tänker på det här med Q-poster då och från 2020 och vi tänker på att Ja, vad ska man säga? Det, det kommer ju någon där att det, att det här var inte rätt, ingen rättvis debatt. Eller vad ska man säga? Men vi börjar med Therese Larsson, för hon höll fanen ganska högt för att hålla grytan kokande. Det stod snabbt klart att vicepresidenten hade en plan. Ge Donald Trump så många nålstick som möjligt. Tryck till, tryck ordentligt och se vad som händer. Jag ska göra något ovanligt. Jag ska uppmana er att gå på ett av Donald Trumps kampanjmöten, sa Harris då och vända sig direkt till TV publiken under onsdagens presidentvalsdebatt. Ni kommer att märka att människor går tidigt efter de blir, eftersom de blir så utmattade och uttråkade, fortsätter hon, väl medveten om att Trumpmedarbetare vittnat om hur besatt expresidenten är av hur stort antal som kommer till hans möten. Och man kan väl säga så här, de flesta vet väl det här med, man till och med lockade med Beyoncé och så dök de inte upp. Va? Ja, Det verkar vara den här projiceringen som kommer tillbaka. Liksom. Mm. Och där gick man hem, går de hem efter konserterna. Och det, det tog Donald Trump upp. då. Hur som helst, det skriver inte till resultatet. om. Alltså, ja, Utspelet satte tonen i alla fall för resten av debatten, där Harris även påstod att världsledare hon träffade skrattade åt Trump. Mm. Trump bet mm. ihop, såg bitvis ut som han skulle explodera och påstod sen att Harris enbart får människor att komma till henne, hennes möten om hon betalar dem och, och har konsert och sa också. Ja. Sen följde en utläggning från republikanen Trump om att demokraterna förstört USA under Harris och president Joe Biden. Ett budskap som han återkom till och, och inte särskilt starkt dock. Och, och, eller nästan så jag säger så här, märkligt svagt alltså. Att inte poängtera vad är det du ska ändra på? Varför har ni inte gjort något nu då? De här fyra åren när ni har haft chansen? Vad är, vad är liksom problemet? Mm. Ja, eller då bara helt soniga ställa frågor. så Jag hävdar att det finns en jävla massa korruption. Alltså det finns någonting som jag kallar för den djupa staten. Det är någon form av eh, nätverk eller vad man ska säga. En bestående av en massa olika, till exempel delar av myndigheter eller privata företag som betalar politiker eller kampanjbidrag och så vidare. Och ja, det där är ju konstigt. Alltså, sen följde en utläggning här. Och, ja, alltså om... Från Trump då om att Demokraterna förstört USA under Harris och Joe Biden. Mm. Det, det där är lite märkligt. Det var påfallande tamt alltså. Från Trumps och, sida då. ja Ja, ja, ja. Mm. Och, och alltså att inte liksom... Han kanske hade en dålig... dålig. Han hade ju ja, hundra tillfällen att bara liksom... Amen ah, men du alltså, lyssna här nu. Ja. Mm. Det fick han säga till henne flera gånger i alla fall och att vara tyst i alla fall. Mm, för hon okay. avbröt hela tiden. Men ja. skulle inte mikrofonerna var avstängda när det var respektive tur då. Jo, det skulle ju vara det. Okej. Okay. Ja, mm? ja, det blir tydligt så ska det väl antar jag. Ja, men ja, som sagt, hade man fått det innan, för de skulle ju inte få det innan var det meningen också. Nej, ja. Ja. Trump påstod dessutom vi upprepade tillfällen att Biden och Harris släppt in stora mängder kriminella flyktingar. Och att i delstaten att, att Ohio blivit ett problem att migranter från Haiti stjäl och äter upp befolkningens skatter och hundar. Och, och den där vet jag inte. Och, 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 jag, tyckte, jag, tyckte, jag, jag, jag tyckte några dagar att det var liksom... Men, men så slog det mig ju att bärplockarna i Sundsvall mm. Mm. Och, och jag har ju nära på mig då, eller nära in på mig, bekanta då, som håller på och, och, och mäter skog. Alltså vad som är sky naturskyddsvärde. Skyddsvärde. Skyddsvärde och såna grejer. Va? Ja. Och, och skyddsvärde biotoper och såna här grejer. Och, och då finns det ju så här flodpärlmussla. Och, och den är ju, är ju liksom fridlyst bortom. Jag vet inte var. liksom. Bortom rudlistning. <laughs> ja visst. Vet jag. Ja, och då hade här, här, här då lärjungen då eh, Petrus kommit ut i skogen där och, och, och liksom kände fan det luktar ju bränt, brand där liksom. Ja, och han gick i brandriktning för att se vad det var för det var inte så miljövänligt med brand då sådär. Mm. Ja, då var det inte bättre än att bärplockarna från Thailand var där. Och de hade grillfest och hade fiskat upp slotpärlmustarna ur bäckarna. <laughs> Jaha, och när de fick höra det på SCAs kontor då blev det fan lite dålig stämning. <skratt> <skratt> Den där var goda? va? Ja. Var men, då, men, men, men jag antar att de kunde väl inte sä, säga något då i, i de här sammanhangen. För SCA-ledningen hade ju jaktstugan och där var det bärplockning också så att säga. Mm. Mm. Det mår ju så. Ja, jag vet inte riktigt. Ja. Så de Ja. Ja, ja. ja, ja. Så, så det händer ju sånt där och då visar det sig att de här från Haiti här de är väl inte kanske eh, jättehårt socialpsykologiskt drillade på gott och naturligtvis. Men, men, men kanske då liksom Ja, ett tillfälle är en tillfälle och då tar man det. Alltså ser man en hund så äter man upp den. Punkt liksom. Mm. Och, och det visar sig om man undersöker det där lite närmare så finns det ju rätt så eh, påtagliga belägg för att det pågår som verksamhet alltså. Mm. Jaha. Ja. Ja, och, och det här var i alla fall ABCs programledare David Muir. Eh, starkt tillbakavisande till Han ville absolut inte höra talas om det där. Och det var väl en sån grej som jag kanske tyckte också var lite väl sådär. Alltså det gick liksom ut på att eh, på något vis låta och, eh, Kamala och, och lyfta henne då, då i det här. Mm. Och, och, mm. Men, men samtidigt är det så att det blir ju, innebär ju ett problem då att få bort henne också för det re, rent, ja. rent opinionsbildningsmässigt. Mm. Och, och ja... Och som jag sa tidigare, hon kanske vill klamra sig fast nu när de vill bli av med henne. Ja. Och Trump spelade så han, ja, han gjorde det inte lättare för dem att bli av med henne. Nej. Så, Nej. Kan, man säga. så kan man säga. Mm. Mm. Och han, ja. han, han kunde ha gjort det lättare för dem att bli av med henne. Mm. Ska man säga något positivt om både Harris och Trumps insatser var att båda lyckades med sina mål, nästan. Hennes var att presentera sig som det amerikanska folk och berätta mer om vad hon vill med USA och att provocera Donald Trump så till en grad att han hoppar på henne. Alltså. Allt för att framställa Trump som en man som inte kan hantera starka kvinnor. Ja, Nu är det här till Larsson alltså. Ja, ja ursäkta. Ja, ja. Hans var att behärska, var hans stora mål alltså. Att framställa Harris som extremvänster men Också som en vindflöjel som aldrig haft en åsikt som hon inte har kunnat ändra på en gång. Alltså mer eller mindre. Som fracking, hydraulisk spräckning, för att få upp olja och gas som Harris var emot så sent som 19, eller 2019. Men de senaste åren har hon sagt att hon vill ska fortsätta det här. En viktig industri i delstaten Pennsylvania där debatten hölls. Du skulle förbjuda dig, det är dag ett om du blev president, sa Trump, vilket Harris förneka. Och så fortsatte det. De drabbas samman när det gällde ekonomin, klimatet, aborträtten, migrationen och, och, ja, och det var två helt olika världsbilder som presenterades. Mm. Och ingen av dem hade med skuldmättnad att göra. Nej. En sak hon skriver här som du läste här, ska jag se. Henne, det, det där att de uh, lyckades med sina mål nästan. Mm. Hennes då, kamelens då, var att presentera sig för det amerikanska folket, berätta mer om vad hon vill med USA. Ja det kan väl fan hög tid med mindre än två månader kvar till presidentvalet. Vad ja. är det för jävla cirkus? Mm. Ja. Måla upp ett land i fritt fall. Som sen förstörts men som kommer att bli ännu värre om Demokraterna får makten. Harris försökte blicka framåt, ge mer hopp men varna för Trump som en fara för demokratin. Ja, Jag vet inte, det är ju en ja, det var ja. Amerikanska presidentdebatter brukar sällan vara avgörande. I det sägs att man kan förlora ett val på en dålig insats. Fråga bara Joe Biden som tvingas hoppa av för sitt möte med Trump i juni. Men att en bra debatt inte räcker för att vinna. Den här gången var ändå de här 90 minuterna i TV-studion otroligt viktiga. I mätningarna är det nu nästan helt jämnt mellan Harris och Trump och marginalerna är extremt små. I valet 2020 hade det räckt med att 42 000 personer i Arizona, Wisconsin och Georgia röstade på Trump istället för Joe Biden så hade valutgången varit en annan. Samtidigt uppger 15 procent av väljarna i exempelvis Georgia att det ännu inte bestämt sig i årets val. Det gör varje röst alltså. Eh, ja, I det så kallade vågmässa, är viktig och att eh, Det räcker att ett antal tusen väljare på rätt ställe ändrar uppfattning om någon av kandidaterna för att det ska få betydelse. Mm. Om de här opinionsmätningarna är sanna. Ja. Mm. <laughs> det är ju den det... Den, ja. Ja. Ja, det, det. 50 miljoner tittare följde Bidens möte med Trump i somras. Den här gången var det tro, tros det vara betydligt fler. Lägg där till alla som ser nyhetsinslag eller de klipp från debatten som nu sprids på nätet och som kommer att sätta tonen framåt. Men fortfarande är det 54 dagar kvar, kvar till valet och mycket kan hända. Fredagsdebatt var den enda mellan Donald Trump och Kamala Harris som varit planerad. Mycket talar för att det inte blir en till, trots att Trump innan debatten sagt att han gärna ställer upp. Uh, men det är nog ex-presidenten alldeles för arg för, avslutar hon här. Ja, vad ska man säga? En sak till jag som hon skriver men nu skriver hon ju rätt ut. Fråga bara Joe Biden som tvingades hoppa av efter sitt möte med Trump i juni. Vem tvingade av honom? Och vem fan är president nu då? Om han var så jävla kassan så tvungen att hoppa. Vad är det för jävla cirkus som sagt var? Ja. Och den här, var inte hon, Theresa eller? Hon reagerar inte på det, nej. Nej, nej, nej. Ja. Nej jag vet inte. Det är ju konstigt alltså. Jättekonstigt. Ja väldigt, väldigt konstigt. Ja. Lite märkligt nästan att det här. Hon var mer aggressiv än jag väntar mig. Ja. Ja det där var konstigt. Men, men vad ska man säga? Det konstigt det där. Och, och det, man pratar om det där med, med aborträtten och migrationen och de här grejerna. Det var ju väldigt konstigt alltså. Ja men vad det gäller mm. aborträtten där borta i USA det har väl eh, Trump sagt att att Det har inte den federala myndigheten med att göra utan det skickar de tillbaks till, det, till det är, det är, ja, precis alltså. Det är upp till ja. dem. Ja. Så det hamnar på guvernörerna där och har ingenting med presidenten att göra överhuvudtaget. Mm. Mm. Under debatten anklagar Kamala Harris ex-president Trump för att ligga bakom abortförbud i olika delstater. Jaha. Ja. Som sagt då det är nog Sen kanske de blir inspirerade av presidenten. Guvernörerna. Det är möjligt. Men det är de. Som... Mm. Mm. Och då rättar de här programledarna, moderatorerna då Trump när det gällde. Det här med barnen och tiden. Att det är inte är lagligt i någon stat att avrätta barn. för det. Mm. Men, men det här med fosterhandel och, och ja, Planned Parenthood International startade av... Mm. Ja ni vet vilka alltså. Mm. Om ni inte vet det så är det bara att du söka på mm. Ja, Harry svarar att Donald Trump ska inte få bestämma vad en kvinna, vad en kvinna ska göra med sin kropp. Hon lovar att hon om hon blir vald till president kommer att skriva in aborträtten i grundlagen. Ja du måste ju tänka på affärerna. Business as usual. Ja precis alltså. Det är väldigt... Ja det är en beklämmande stor marknad det tror jag. Mm. Mm. Ja. Och det är ingen myndighet som har bekräftat det här med, med att de här från Haiti ja, upp katter och hundar. Och... Nej men då så, har det har ju inte hänt. Mm. Ja, Ingen länge inga myndigheter har bekräftat det så har det inte hänt. Vid två tillfällen ställer Harry, Harris frågan till Trump om han vill att Ukraina ska vinna kriget. Båda gångerna undvek Trump att svara på frågan. Han var ja. väl redan svarat på det, han vill att folk ska sluta dö, det vill jag med. Ja. Är det skitsvårt att ställa sig bakom mm. det uttalandet eller? Och istället lovar han att, lösa... ja. ja, att lösa kriget innan han tillträder som president genom att förhandla med Ukrainas president, selle där och, och, och Rysslands president Vladimir Putin. Ja, jag ska få ihop dem, så Trump och tillade att kriget aldrig skulle ha hänt om han hade varit president. Nu var det inte meningen att han skulle bli president, så kan vi ju lägga till då så här. Ja, det Och det visste han mycket väl om. Mm. Det är inte omöjligt. Ja. Och... Ja... När ekonomi och levnadskostnader diskuteras anklagar Harrys ex-presidenten för att endast vilja hjälpa de som redan är rika inklusive sig själv. Och Trump förnekar det. Jag vet inte, hur det är det är några demokrater som blivit rika genom att vara politiker? Ja, har talas om någon igår, men... Ja, Trump förnekar i alla fall det där och, och kontrar med att säga att USAs ekonomi aldrig varit så bra som när han var president. Nej då kan man väl säga då var ju... siffrorna ja. kanske ljuger men de är som de är. Vi ja, kanske ljög att de var mycket bättre då. Sen att det är i ekonomi inom ramen för det här systemet är en annan sak. Mm, men det men som... ja, det är visat i alla fall att det gick att göra så då. Men det kommer <laughs> aldrig gå att göra så igen alltså. <laughs> Nej det var sista rycket är det uh, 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 uh. Det var det nog. Fan. Ja, annars hade man kunnat rädda det här igen som man gjorde 2008. Mm. Mm. Tänk att 2008, och vi har, tänk hur mycket diskussioner vi har haft där. där. När Obama blir vald och sen påbörjar mm. världens jävla folkbildningsprojekt. Det är konstigt vad Obama i källarna pratar man om att det är han som bestämmer där. Och jag minns speciellt när han var i synagogan i Stockholm och någon annan mm. också satt där och sådär. Och framförallt då, tänk att det finns bilder från det. Ja. Bara en sån sak alltså. Mm. Ja, bara en sån sak faktiskt. Ja. Eller att det och, finns bilder därifrån, det kan vara med att vissa utav dem är med på bilderna. Mm. Det är lite märkligt. Mm. Ja, under debatten flög lögnanklagelserna mellan de här presidentkandidaterna och Trump gick till attack mot Harris för saker hon åstadkommit under sin tid som vicepresident till Joe Biden. Svarar... Det måste ha gått fort för det är noll och ingenting. Ja, Harry svarar genom att varna publiken för att de skulle få höra en massa lögner ikväll och att Trump har samma gamla manus. Ja nu verkar den här projiceringen vara i farten igen. Ja och tänk att hon pratar om manus. Ja. Ja. Mm. ja. Efter flera uttalanden av Trump gick moderaterna, eller moderatorerna in och rätta felaktiga osanna påståenden. Trump upprepar också att han inte alls förlorar valet 2020 eller uppviklar sina supporters att storma kongressen. Trump har... Ja, och det här är väl det som jag tycker är liksom en annan vinkel på det här. Okej, de här hundarna då. Vi kan säga så här. Vad händer nu då? är alla minns det här. De pumpar ju ut idag, som in i helvete alltså. Ja. Vad händer nu om det kommer en störtflod av belägg för att det är som Donald Trump säger? Vad händer då? Det lär vi ju på se men ja, det kan man ju fundera på. Det kan man ju fundera på ja. Man kan ju fundera först och främst, ligger det i fårans riktning att det ska kunna bli så? Ja, det, är ja, det gör det nog ja. ja. Och Trump har efter debatten anklagat ABC som höll i debatten för att vara partiska mot honom. Och källor till det här reportaget och det här reportaget det är en annan artikel alltså. Det är ABC News BBC. BBC känner ni till New York Times. Det är Salzbergers alltså det här med -atta No attack on Hitler historien då för länge länge sedan. Politiker Blomberg och Washington Post. Jeff Bezos och Amazon. Mm. Så är det. Ja, och det är Amazon Web Services som precis som ja, Svanberg säger är tvungen att betala licenser till Ericsson. Ja, om nu Ericsson har patenten så... Så är det väl så då? Så ja, det är det väl det, och systemet fungerar som det gör. Då ja. är det väl så. Mm. Antar jag. Ja, Linda Larsson säger att ABC var på, ABC var på kamelens sida och, trumpeten, och gav trumpeten om, en del omöjliga frågor. Slaskmedia håller, på som, vanligt, på, på, håller som vanligt på kommunisterna. Mm. Vad har du att säga om det? Ja! ja. <laughs> Nej men jag står nog fast du var så i början. Det är, hela det här verkar ju riggat. För folk ska... mm. Det är väldigt opinionsbildande, väldigt tydligt. Mm. tycker jag. Maken till mediaprodukt alltså, det, och då tänker jag på Camille Ja. Mm. Det, det där... Och igen, som det, som det står i artikeln, 56 dagar går till valet och hennes mål var att presentera sig för det amerikanska folket och tala om vad hon vill. Mm. Mm. Och ja. svenskan har huvudartikeln i det där, där ABC News anklagas för att ha hjälpt Harris i, i rubriken. Och det är som vi sa, alltså, hon är på något slags vis en drömmotståndare i det här. Det finns ju hur mycket som helst alltså. Verkar och, och utan att för den skull liksom eh, utveckla mer vad jag tror hon är egentligen i det här. Men nog fan får man säga att hon är nyckelspelare på något vis alltså. Det tycker jag, hon har definitivt en nyckelroll just nu. Det är fan hon har hon ju haft ett tag naturligtvis. Ja, lite grann så ja. ja. Men har du en nyckelroll nu så har du väl alltid haft det, men man kan säga att nu blommar mm. det. Mm. Mm. Faktiskt alltså. Och efter debatten sa Donald Trump till Fox News att det var hans bästa debatt någonsin och, och målade upp Harry som kvällens stora förlorare. Och det är klart, det kan mycket väl vara hans bästa eh, insats någonsin beroende lite på vad som kommer nu. Ja. Det kan det nog mycket vi väl ska. visa sig att det blir någon som får äta upp både hundar och katter, eller på Ja, om du förstår vad jag menar. Tidningsankare mm. ja, ja, åtminstone. Ja. ja. Och Fox News politiska kommentator, Dog Showen. Eh, det fanns en tydlig vinnare i honom och det var inte Trump. Inte. Nej, nej. Nej, det, är det, in, det, det är väl ingen i media som håller Trump som vinnare? Nej nu. men Rocky vann aldrig första ronden <laughs> är Det ju också mm -hmm. men det ska man tänka på nu, att den här jävla Rockyismen. Och, och hans jävla Rocky-figur där och... och ja, vad, han har någon jävla ljushistoria där va, runt huvudet. Va? Som, ja, en det. som en krona, en korona. Som en korona, nästan. Ja. <laughs> ja, har man sett ja. Det där är konstigt. Ja. Mm. och Hon fick stöd av två ABC News-moderatorer som till synes kände ett behov av att faktakolla praktiskt taget allt som den tidigare presidenten sa. Och, och, ja, ett, en liknande bedömning görs även av Fox News opinionsstjärna Laura Ingram. Och, och, ja. ABCs mål, ABCs mål var hela tiden att hjälpa vicepresidenten säger Ja, konstigt. Förstår man inte det så... Ja. gör man är Media är vad det är detta. Ja. Och republikanerna i kongressen var besvikna på Trump. Och, och vet du vad, alltså hon tog ju upp den här... Eh, vad hette hon nu då? McCain där. Uh -huh. Ja just det hon och, och, och sa att Trump var jätteelak mot hennes uh -huh. ja, pappa då. Ja. ja jag vet ju inte man kan ju tänka sig att allt det här med Shane i Ramsfeld atomkraften till Nordkorea för att göra dem till kärnvapenmakt och så vidare. 9-eleven, borsfamiljens roll i det här. Men det är som jag vet, nu om jag sa det senast. Frågan är ju alltså om schimpansen inte inblandar också på något vis här alltså. På något annat vis. Vad man... Ja, på ja, visst. Ja. ett annat På ett annat annat vis. Ja, men lite så va. Det är inte ja. helt omöjligt. Är det fan? Och vissa republikaner anser att han gjorde bort sig medan andra anser att hans förutsättningar var orättvisa. Och det rapporterar The Hill som pratar med flera anonyma kongressledamöter som menar att Harris lyckats provocera Trump. Eh, ja. Det, det är ju konstigt och sen är det ju en massa anonyma då som sagt som säger det. Mm. Mm. Ja. Det är många som upplever det som lättare att tala då. Ja tydligen alltså. Mm. Ja. Ja, Jag upplever ofta som svårare att lyssna. Ja. Och som sagt, när det gäller att få saker gjorda och inte bara säga fina saker tror jag starkt på att Trump kommer att göra mycket bättre jobb. Om Kamala nu kan åstadkomma stora saker, varför har hon inte redan gjort det? Skriver någon då. Mm. Ja, det kan man ju fråga sig. Men ingen av dem undrar varför Trump inte frågar henne det. Det är ju konstigt alltså. Mm. Ja. Och spelbolagens odds pekar på här. De där spelbolagen, är det de som är med och vaskar strålar, tror du? <laughs> Kanske inte alla. <laughs> äh, äh, äh. Men där, där, där ja. har man ju gjort en ändring i lagen alltså. Någon amerikansk lag? Mm. Ja, visst. Har du, du hört det? Nej, det vet jag nog inte då. Ja, man gör eh, legalt att spela på valresultatet. Om har inte kunnat det innan? Nej. För vad händer då om, eh, ja vad ska vi säga, det skyfflas in någon miljard eller så där av någon? Mm. Mm. Och, och, och som sen hävdar att det är valfusk. Och det här måste, och vid domstol då alltså. Mm. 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 Ja, då blir det som det blir. Ja. Då blir det inte så lätt. Nej. Nej. Faktiskt. Och ja... Bett online rapporterade deras ålder innan, som innan debatten tydligt talade till har nu vänt innan debatten ansåg de sannolika för Harris vinner valet låg på 50,9 procent. Alltså. Och efter debatten steg det 54,4. Uh, även bolaget Polly Market såg sig röra sig till Harris fördel. Och... Ja, och om, om, det, om det blir så då? Och, och det blir valfusk i det här. Var, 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 måste det ändå bli så på något sätt någonstans att den som är ansvarig för, eller, ja, för det här valfusket måste väl ändå kunna säga få någon form av ansvar även i den änden. Man kan säga att ekonomin kan bli lite dum. Blir lite dum då om det kommer fram att det har varit valfusk och, och då, så att säga någon har satsat jättemycket pengar på det. Man skulle nästan kunna säga att det ser ut som att någon har lagt upp det för det ska bli så också. Oh. Det är dumt nog för att det ska räcka kanske. Jag vet inte. Ja faktiskt alltså. Mm. Mm. Det var, vet du, jag var helt klart för att man kunde spela på valen. Liksom. Mm. Ja, alltså i, i USA får man alltså inte göra det. Så. Nej, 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 nej. Ja, Det trodde jag att man hade. Att man fick. Nej men nu är det i alla fall tillåtet. vet jag. Ah. Och, och... Ja, det har man inte fått det förut och tillåter de det nu? Mm. Kan någon ha tänkt mm. någonting i så fall? Mm. <laughs> Ska det leda någonstans, tror jag. Ja. Eller, ja. eller ett försök att rädda ekonomin och hela valcykeln? Ja, ja. ja. ja nej, det där är, eh, är så himla mycket eller har varit så himla mycket i säcken när det kommer på sig så det, det blir ju lite men det är som alltid, ungefär som man, om man håller på med rättegångar och sådana här grejer i civilmål och sånt. Så kan man ju uppleva ja, man att gjort. den motsatta sidans advokat liksom, första gången man läser inlagen Och så får man fan hicka liksom. Så när man har läst den fem gånger då, då och funderar på vad fan skriver idioten liksom. Mm. Ja, och, och ser man ju helvete alltså. Det är bara rök och speglar alltihopa. Jaja, jag har ingen erfarenhet alls av det där. Jag har aldrig varit inblandad i ja. rättsliga trister, så. Ja. Jag har varit en laglydig medborgare hela mitt liv. Ser du. Ja, ja. Mm. Ja, ja. Mm. <laughs> ja, och som sagt, eh, lyssna på Odysseus, då. Elon Musk, ja. mm. Det här kan man säga. Mm. Och vi förlorade Ryssland, nu kan EU förlora sin mening med sin existens, ingen mindre än Mario Draghi. Den tidigare chefen för Europeiska centralbanken utarbetar en rapport om EUs ekonomiska tillstånd på uppdrag av Europeiska kommissionen. Världshandeln minskar, Kina bromsar in och blir mer stängt, Konkurrera med EU om alla positioner på världsmarknaden. Uh, vi förlorade Ryssland, huvudleverantören av billig energi. Vi måste återigen ta hand om vår försvarskapacitet för första gången sedan andra världskriget. Ja, det är klart att det är konstigt. Europa kan inte längre förlita sig på befolkningstillväxt som källa till ekonomisk tillväxt. År 2040 kommer arbetsmarknaden att förlora två miljoner människor varje år. Nya utmaningar kommer att kräva enorma resurser. Investeringarnas andel bör vara 5 av BNP, men så var fallet först på 60 och 70-talen. Om inte EU förser sina medborgare med välstånd, jämlikhet, frihet, fred och demokrati i en hållbar värld så kommer ja, EU förlora sitt existensberättigande. Ja, vad ska man säga? <laughs> Undrar om han känner till att systemet är skuldmättat? Det, det gör han nog. Det gör han nog, ja. Mm. ja. Och i Slovakien då säger man om den nazistiska karaktären hos enheter i Ukrainas väpnade styrkor. Och det är Robert Fitz som pratar då. Han säger det internationella samfundet bör känna att enheter som använder nazistiska insignier och som av allt att döma ofta beter sig exakt så inte kan föra krig i Ukraina. Vi pratar om fascism, nazism och samtidigt tolererar vi tyst det faktum att enheter med en mycket tydlig etikett springer runt i Ukraina kopplade till rörelser som idag vi anser vara farliga och förbjudna. Så kan vi inte ha det. Nä. Nej, det kan vi inte, men då har vi det så. Vi har haft det så länge också. Men det är ju konstigt. Mm, ja, Nej men det låter som de gamla öststaterna vill utplåna nazismen tycker ni att en gång till. Dog inte den ideologin med de allierades intog i Berlin? Nej den gjorde ju inte det. Det var så, ju det där som jag läste ja. förra gången det där om han ja, men, Rudolf det Hess det. till exempel. Det var ju någonting konstigt med allt det här alltså. mm, Det var Washingtonförhandlingarna, det var Mm. Så är det. Ja. Ja, Tyskland och NATO släpper allt mer efter, släpar allt mer efter Ryssland på det militära området, står det i Der Spiegel. Enligt en, studie ja. Av, ja. Enligt en studie av Institutet för världsekonomi i Kiel kommer Tyskland att behöva cirka 100 år på sig för att bygga upp den militära potential som krävs för inneslutning. Då. Om vi vill återgå till lagenivån 2004, till exempel, i frågan om stridsvagnar kommer det att uppnås med nuvarande produktionstakt först 2066. Stridsflygplan 2038, Artilleri-haubitsar som är en mycket efterfrågad grej 21 år Och Det verkar väl inte vara någon bra läge? 2121! Det, det är väl ett tecken på då att det finns folk som räknar långt fram i tiden på olika scenarion och saker. Ja, men så kan man ju säga. Ja. I övrigt kan man bara säga att det här står alltså i tysk stormedia nu. Ja. Ingen, sin... Det är ing, ingen som skriver nej, nej, nej. Här, Ung, Ungern vill ge sin del av 14 miljarder euro från fredsfonden till Tchad istället för Ukraina. Detta konstaterar utrikesminister Peter Siarto och noterade att landet hittat en plats att spendera EU-medel istället för Ukraina. Alltså. Regeringen initierade att EU anslår 14 miljoner euro från den så kallade Europeiska fredsfonden för utveckling av Chads försvarspotential, säger han. Förslaget kommer att diskuteras vid EU-ländernas ständiga representanters råd den 26 september. Tidigare drogs den amerikanska kontingenten tillbaka från Chad. Och ja, frågan är vad som är vad där alltså. Mm. Det kan vara bägge delar. Ja. Kan det vara. Vi får nog mm. ja, se. Hur, hur som helst kan man konstatera att det ser inte så bra ut för sammanhållningen i EU. Sånt här. Nej, det gör det ju inte, faktiskt. Ja, ja. Och, och, världsekonomin... Det är många som uttalar sig om det där. Och är konstigt. Alltså, sen igår kväll jag titta på hur den ekonomiska världspressen alltså. spelar på nyheterna om fallet i oljepris och som en konsekvens fallet i Rysslands inkomster i förhållande till den här berättelsen. Blomberg och dess satellitmedia i Ukraina är särskilt framgångsrika. De glömde verkligen att förklara för hamstrarna att oljepriset sjunker på grund av minskad efterfrågan från de stora europeiska och amerikanska industrijättarna. Inklusive tyska och franska biltillverkare och tillverkare av stora polymerprodukter såsom rör, kranar och annan plast. Vi kommer att klara oss med låga marginaler men de kommer att behöva suga på änden på ett tomt gasrör. Väldigt snart. Ja det kan man ju tänka sig. Det kan man tänka sig. Och... Mm. Ja. Det börjar verkligen dra ihop sig för det. Ja faktiskt. Mm. Och och det kom... det Först också, kommer eller... vi skrika allt vad vi kan att USA ska komma och rädda oss. Och, och, och sen kommer det väl gå dit hen att vi kommer att försöka bli självständiga då. Men det det fan om vi lyckas med alltså ja alltså självständig, jag vet inte. Nej. Alltså självständig i betydelsen självförsörjande. På ja, är självbestä ja, självbestämmande alltså. Självbestämmande har vi en bit kvar till misstänker jag. Ja det ser ut så alltså. Ja. Ja. Och Ukraina försöker involvera terrorister i operationer mot Ryssland, skriver turkiska medier då. Och de här rapporterar att Kiev försöker rekrytera terrorister för operationer mot Ryssland. Artikeln citerar källor som hävdar att Ukraina redan har inlett förhandlingar med företrädare för terrororganisationen Tahrir eh, al-Sham i Syrien angående engagemang av militanta. Ja, ja, eh, Talespersonen för Ryssland, Sakharova, uppger att Kiev faktiskt har blivit en ny internationell terroristgrupp som stöds av väst. Samtidigt noterade Sergej Sjojgu, sekreterare för ryska eh, säkerhetsrådet att Ukraina planerade attacker mot Kurskregionen varför landet avvisade Turkiets förslag om att trappa ner krisen. Ja... Det kan man väl eh, säga vad man vill om. Det kan man ju inte göra. Det är ju som det är. Alltså. Det här måste helt enkelt gå dit händer ska. Det finns ingenting mm. att välja på. Faktiskt. Jag tror inte det bara för att i största allmänhet som Elon Musk publicerade det där med Iliaden och mm. eller Holmérus eller så. Mm. Nej, det finns ju faktiskt en viss risk, risk för att det hänger samman i mm. Sverige. Och, och vad händer då när Ramsan och Gadiro ställs inför Toyota Isisarna? <laughs> då går Toyota Isisarna sönder. Ja, det gör så. Toyotisarna mm. kommer att gå dåligt då alltså. mm. Ja. Men inte utan kostnaden naturligtvis för det, nej, det är det annat folk. folk gör faktiskt. Mm. Som det är och jag menar människor som faktiskt är redo att offra sitt liv för någonting större, de är fan värda respekt för det. Mm. Mm. Till, till och med om de är vilseledda, för det är ändå mm. den kvaliteten som är, de är villiga att offra sig för någonting som är större mm. än de själva. Det är det alltid värt då. Ja. Och eh, ryssarna uppmanar medlemmar för, eh, alltså sansade medlemmar av den internationella ja, communityn att eh, inte springa de här konstiga ärendena. Alltså för med, fullt med terrorister och nazister och allt vad det är. Alltså. Lite sent på kanske men visst bättre sent än aldrig. Ja, och sen ja, första jag tog i morse i alla fall var var hon inte skriptad För sa ingen i eftersnacken, men det har jag redan berättat om nu. Så ja, det var ju som det var med den saken och så kan man ju också säga då att det kan bli lite pinsamt när det kommer fram att eh, ja, den här radiokanalen eller podden då X22 eh, borde ju knappast ha haft i princip hela debatten innan den sändes. Det verkar ju jättekonstigt. Det verkar skumt. Man, man fick ju lätt det intrycket att de faktiskt hade det. Ja, det var ju konstigt. Och... Så kan det gå. Ja. Och så... Eller så är det väldigt, väldigt förutsägbart bara. Ja. Och, han... och Taylor yes. Swift som får sin musik skriven av vad fan det nu var. Vad nu heter det svenska, men oh, i alla fall då. Ger, ger sitt stöd till Harrys superstjärnas ja. utspel efter debatten. ja oh. Kom hon ut tydligen då ja. Ja, hon var bra då. ja men vad fint liksom. Ja, ja det tycker mm. jag definitivt. Hon, jag tycker hon Hon står bra på det här, faktiskt, det tror jag. Jag, också, alltså, jag har samma intryck av henne i stort sett som jag har av kamelen. Det där är en jävla media. Ja ja, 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 ja ja. Sådär alltså. Äh, ja. Och, och sen det jag en från dig där om, om med Förenta Staterna och året efter då när mm. Gustav III blev mördad och han var ju en stor... Ja. Han gillade ah, USA, så. Ah, ja. ah, han, han tyckte ah, det var ett ah. intressant projekt. Mm. Precis. Det mm. Det var väl inte alla som gillade det lika mycket? Nej. Ja. nej. Han såg väl inte på det projektet på samma sätt som många bankirer gjorde? Nej, det gjorde han nog inte. Nej. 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 Och att de skulle istället använda systemet, det metriska systemet, Ja. Det gäller, med, det gäller att hålla sig med Babels ton, helt enkelt. Ja, alltså ju mer, ju mer splittring och ju mer kaos desto lättare att styra mm, och härska. Med det sagt så inte, jag säger inte att de låg bakom att det inte blev meter där borta, men det är mm. inte skitsvårt att dra de tankebånen. Det mm. det. Och det är jävla lustigt för jag menar de, de har ju gått med på tid, sekunder och minuter och sånt där. Ja. Mm. Och så ja. kommer jag naturligtvis att tänka på järnvägar också. Ja. Spårbitar. Mm. Jaha, och så lägger jag upp en bild på en byggare där då, från 1904 och då var ju kroppsidealen lite annorlunda. Och, och mm. det där är lite konstigt faktiskt hur vi har fått en uppfattning om hur kroppen ska se ut när den är balanserad. Det där tycker jag ser jättebra ut. Han påminner om en gammal eh, marmorstaty. Ja. Det tycker jag är så jättetrevligt ma, ma, inte... säga, Jag har alltid tyckt att dagens till bilder så där. de ser ut som belgian blue allihopa. Alltså. Och vill ja. gör göra det så kan man det Ja men så alltså. Ja. Men, men, men det här med kroppen. Har inga med det så, Balansen alltså, det. i kroppen alltså. Det Det, där är, och, och, och det ser inte jag... balanserat ut. Och en del måste alltså verkligen prova ordentligt som alltså, det ändå inte kan vara. <laughs> På så sätt alltså. Det... Det... Oh, oh, det kan... ja, just det där har jag aldrig provat ytterligheter men jag vet precis vad du pratar om. Ja. Vissa saker måste man verkligen dra så långt det bara ja, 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 ja. ja, det är viktigt det där. Ja. Vet du? Mm. Ja. Ja. Sen får man sitter med konsekvenserna efteråt. Ja, men så kanske. Mm skolan då så inser man att jag har gjort det till mig själv så och... det är ingen del. Nej precis alltså. så kommer... vill, jag, vill, jag, vill jag vara trevlig sen då så kan jag ju dra mina slutsatser och erfarenheter av detta och berätta för andra människor. Ja men så kanske det är. Så, det... så här så blir det så här. Det, det, det där med att göra över 400 knäböjningar och sådär, här liksom, eller, Ja, Nej jag vet inte. Det, det, det där huv, överhuvudtaget, vad ska det vara bra för? Ja, du har ju varit inne på det. Vad är det för samhällsutvecklande med människor som kan lära, lyfta 400 kilo från marken? Ja, men sådär alltså. Ja. Det, det gäller ju samma med tatuerare. Vad är det för jävla mm. samhällsnytta? Ja. Debattanalysen finns den djupa staten eller inte? Skrev jag till då och, och jag vet inte. Vad händer nu då om man byter ut Kamala? skriver jag som fråga sen alltså. Mm. Ja det kan man ju då fråga. Blir det, då borde det ju bli ännu tydligare att man fan de bara biter ut ja. här. När, eh, folk borde ju reagera ja, ja Det är de gamla vanliga frågorna, hur dumt måste det bli? Ja det beror på hur, hur det här ska tydliggöras helt enkelt. Ja. Jag har ju slutat med det uttrycket att nu kan det inte bli dummare för det tar ju fan verkligheten som en utmaning. Ja. ja, men eh, i trådarna på min sida där så måste man nog säga att folk eh, ja. De är med på någonting. Ja, det är ja. ingen snack alltså. Ja, för... Och en Bandidosledare där torskade. Ja. Sju års fängelse. Så gick ja. det på honom. Ja, uh -huh. mm. faktiskt. Ja, grovt narkotikabrott. Mm. Ja. Och sen har han de senaste åren drivit ett företag inom säkerhetsbranschen tillsammans med en detta polis. Ja. <laughs> det var inte som en god vän till mig, många år sedan hade en, en, en dam där, de var ihop ganska länge, men så sprack det till slut. Och det var som han, så han är ju hojåkare då, då har träffat honom. Mm. så <laughs> var han så, ja, det var länge inte på att det sprack. Hon vill ju bli polis, det vill ju inte jag. <går> <går> hon är för övrigt görtrevlig. Hon blev aldrig polis är en, en, en tredjedag. <går> <dom där. går> ja, Erik där kommer på att han, han får lite vibrationer av historien med Liljegren och, Tage Åström där. Olle Liljegren och Tage Åström. Ja, det kan mm. man säga. Det handlar nog mycket om det där. alltså. Det finns Ingen nog mycket som... mer än vad man tror. Och, ja... Jag tänker på den danska serien vi hade uppe för ett tag sedan, Svarta ja, ja, ja. Det säger de ju rätt ut, det är värre i Sverige. Men sen är det bara knäppty, det är allt. Det är den och så är det värre i Sverige och sen är det bara... Pssch. Ja men du vet, vet, jag såg ju en film igår. Ja. Om ja, en före detta marinkårssoldat där som, som hamnade i trassel i någon liten byhål eller en liten stad. Då, ska jag väl säga. Men det var ju på nedgång så i helvete den här stan. Och, och du vet, I USA då? Ja och allting var korrumperat där. Så alltså jag tänkte fan är det här en... Ja, jag vet inte. Är det liksom någon form av uh, aforism eller en omskrivning eller ja. något slag? På, på Sundsvall tänkte jag. För det var ju tingsrätter, det var ju allting liksom. Alla var korrumperade. Ja, det är väl som... Men många, det är väl på många ställen, fan överallt, inte bara i Sverige alltså. Nej, så kan det ju vara alltså. Och det var som, vi tittade på en film igår också, det var något, Jag kollade klart. Och när det var en halvtimme kvar så misstänkte jag, men det kommer ju visa sig att den jävla snut på hela avdelningen där är korrumperad. Och så var det, jag frågade min fru sen och tittade klart att det var, mm. det var så. Alla poliser var korrumperade. Mm. Mm. <laughs> och afrikansk film. Mm. Och, och när då man säger att nu ska de få skulderna avskrivna? ja Efter då, man har gått 24? Alltså. Ja. Ja. Ja, ja. Så det kan bli? Ja, så kan det bli. Ja. Mm. Samtidigt. Så, alltså. så ser det ut nu. Det var ja. vi bjuds på ja. som, som underhållning. Ja, faktiskt. Mm. Mm. Ja... Mm. Och fiasko av Astra framtid så börjar likna ett korthus. Jaha, ja. Så Ja, det var ju svårt att förstå. Ja, faktiskt. Det kommer som en total överraskning. Ja. Sen gjorde jag en rolig... Eller vi delade en rolig laxtrappa där. och Det, det kan man ju tänka mm. på. men ja, det... Ja, Men problemet är ju någonstans det här med bottensedimentet som inte rör sig alltså. Och, och det är ju så att säga ämnesomsättningen för Östersjön det är frågan om. Alltså. Det finns inget tillflöde kvar. Det är så? Mm. Det är en massa saker som kommer från land som ska ut i havet som inte kommer ut i havet. Ja. Och då blir det så Det här är inte Kärnfysik mm. alltså. och, och dryga miljardböter för Apple då det har pågått i flera år och faller med Apples skatteupplägg på Irland då. E mm. är då nu har tvisten Ja det är Irland. där Irland, jävla mm. gränsområde, juridiken och skatteparadis. Mm. Mm. Alltså, och kablar. Ja och Apple döms skyldig att betala motsvarande 150 miljarder kronor i böter. Vilken rejäl bot. <laughs> ja men den var väl hyfsat låg <laughs> då det tycker mm. jag ju 150 miljarder spänn. Ja, det representerar en summa som domstolen anser att bolaget borde ha betalat i skatt. Alltså. Och även Google får böter, alltså, det handlar om ett vite kring 28 miljarder kronor. detta, Ja, för att bolaget ska ha missbrukat sin dominerande ställning på marknaden genom att gynna sina egna produkter. Jaha. Ja, Ja, och Ericsson upplever en sund livgivande konkurrens här då. Antagligen. Mm. Ja, Eriksson har ju redan betalade sina böter. Vet du. De fick ju 10 mm. miljarder svenska ja. kronor. <laughs> ja. Då fick de en övervak, och. Ja, och Sen finns det då i Epoch Times, en, ja... Det här med visselblåsare. Hur plockar man bort visselblåsare i vården och resten av välfärden? Hur gör man egentligen? För det, att tillsätta den här visselblåsarfunktionen innebar ju att uh, man skulle kontrollera den. Det har vi ju sett exempel på redan i Ånge kommun. Det tog ju bara två mm. dagar efter den kom upp så mm. uh, plockar man ner den igen. Ja, ja. ja. Jag, jag förstod inte riktigt. Det enda jag såg det var att han som ja, försvarare då han alltså sa att den det användes på ett sätt som ja. Ja, inte skulle användas på. Men ja, fick, vi fick ju inga detaljer. Nej, nej. Praktiskt. Men samtidigt är det också, det är ju inte skitsvårt att sabba en sån tjänst som man vill då. Det är ju bara att hålla på ta en bottar eller polare och bara att mm. hålla på och löjla sig. Ja. Mm, visst. Det är det också. Mm. Ja. Ja, det, det, det där är, är ju, eh, det börjar ju, det där sånt där, det, det börjar Svenska rättssystemet. Ja, ja, inte bara det. Alltså det där börjar bli min, mer för specifikt nu alltså. Nu får vi hålla blicken lite högre helt enkelt alltså. Ja. Det, det, det är så bara. Och, och vi undrar vid nu alltså om det här med svindleri kan vara någonting som kommer på tapeten. Alltså då, det var dygnsen sedan så det den här svindleri som form av kvalificerat bedrägeri genom att det inte riktar sig mot någon, någon eller några personer utan mot allmänheten genom att sprida vilseledande uppgifter för att påverka priser på en vara, värdepapper eller annan egendom. Och, och... Pengar av andra ord. Ja det, idag, idag är det... ja, det är ju det alltså. Ja, ja. Det är inget och... annat än gigantiskt svindleri och bedrägeri. Ja, det faktiskt. Det, det är ju mm. så. Så då får väl se hur vi ska reda ut detta och vilka ansvar som ska utkrävas mm. och vilka, mm. vilka ord vi ska använda. Och... Mm. Det är väl... Det som ska till? Eller? Ja, man, man får nog... Ja, säga, det, det känns som att Döns står åtminstone halvöppen för att man ska kunna göra någonting helt annat av det där. Och dessutom, Men är det, nej, det är ju helt stängd? Nej, absolut inte. Alltså. Och, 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 och man, man får nog nästan liksom tänka sig att det här med Bill Browder, magnitsky akt och, och allt det här. Så här efteråt med, med facit i hand så... Ja, så praktiskt liksom. Ja, för så praktiskt om man vill motverka den djupa staten. Ja. Mm, precis alltså. Mm. Tänk att mm. det var så det blev. Och det var han som anmälde Swedbank? men det var bra det. Mm. Mm. Vad kan det här vara för någonting? Hon har samarbetat med SEC. Ja... Jag ser långt före 1938, men nej, det var inte... <laughs> <laughs> det var väl att ta i, det var nästan oartigt. Ja, ja, alltså. mm. Men en sak jag undrar jag, vad fick hon ett år och tre månader? Va? Ja faktiskt, Ekonomibrott alltså. brukar ju vara ganska höga. Ja. staten är ju... Ja ju inte så, alltså. Det är ganska... Jag, nu vet jag inte direkt, vad, vad är hon dömd för? Svindleri, alltså? Ja, grovt svindleri. hon fick ett år och tre månader. Mm. Det låter inte görligt för grovt svindleri. Äh. Men tydligen så, var det mer än man hade räknat med. Ja, sådär alltså. Ja, så. HD-villiga HD, De anser att det är något nyhetsvärde i hur lagen kan tolkas. HD är nyckfull, men i det här fallet tycks det Tycks det kanske på från någon som är missnöjd med det svenska rättssystemet, hur det fungerar och så vidare. Ja, eller vill... så sitter både hon och åklagaren nöjda här nu. Ja, det skulle man ju kunna det är säga. Ett scenario som... Det är ju kanske ett möjligt alternativ också. ja. Det, ja. Jag och... det är bara onsdag i du, det kommer mer om det här i veckan. Ja, helt faktiskt. Jävligt. Och Åker Åkesson berättar om farhågor inför regeringsbeslutet rockaden och samtalet med Ulf Kristersson. Han försäkra mig... Alltså, ja, och det är ju nu då en Maria Malmö St Stenergård tar över som utrikesminister efter Tobias Billström. Ja, det verkar som att de har, går, har gått ett, en liten cirkel de här nu och det handlar om migrationspolitiken. Det handlar om utrikespolitiken och kan det vara så att migrationsrörelserna är någonting som har med utrikespolitiken att göra. Den svenska utrikespolitiken, så att säga, som har eh, sida till exempel i det där. Att man inte ska hålla på och finansiera NGOer i olika länder som ställer till konflikter och, och sätter polariseringscirkusen på högvarv. Det vet man ju inte. Det skulle ju kunna vara det. Och Dagen till ära igår så glädde sig Maggan i vitt. Ja. Oskummet oh, ja, färger. Men, men är, är det någon så kanske... Parlamentärflagg så väl någon då att det skulle kunna vara så, alltså... Ja, du vet, vit flagg Ja, ja. Vit flagg. Ja. Precis. Och... och... Ja, Man absolut ser det. Ja. Och... Men sen, alltså fan, vi med vita flaggor nu om vi ockuperades mm. så flera år. Ja. ja, och Ukraina varnar Iran för hemska konsekvenser om de fortsätter leverera missiler till Ryssland. Mm. Ja, Ukraina får la passa på och, och, och köta så länge de finns. Mm. Och, och, ja, de Lavrov säger att eh, Mellanöstern står på randen till ett eh, stort regionalt krig. Ja. Mm. ja. Det vet man ju inte får man se. Och, och, det här med sen igen alltså. Det, det är konstigt. Ska den fällande dom mot Swedbanks tidigare VD kommer att överklagas. Självklart, säger hennes advokat Per E Samuelsson som beskriver att han är i chock över domen. Det Norr Per E Samuelsson på telefon under en paus i domstolsförhandlingen. Han förklarar att han inte hunnit läsa domen, men att han har varit i kontakt med bonusen. Det är en chock, en chock för Brigitte, en chock för mig. Det är en dom jag inte hunnit läsa än, men den stämmer inte ett dugg överens med min rättsuppfattning. Om hur det här borde ha gått till, säger Per och fortsätter. Han har skrivit böcker med var krigen där förresten. Mm. Mm. Ja. Passande nog. Ja. Mm. Vi hade lag, rättspraxis och fakta på vår sida. Mm. Kanske vi behöver, höll på säga, kanske det behövs ett prejudikat på någonting eh, som eh, så att säga eh, gör någonting åt den här rättspraxisen om inte annat. Mm, ungefär så. Ja. Kanske det kanske. Ja, att, a, att hovrätterna... Kanske så faktiskt förstod det. <r multiplier> det vet man ju inte. Nej, det vet man inte. Att hovrätten kunde komma till den här slutsatsen är för mig ett felakt är uppenbart felaktigt. Jag kunde inte ens i min vildaste fantasi föreställa mig att något sånt kunde hända. Okej. Okay. Ja, ja. Nåja. Ja, men, så, men det var... No, jag. Mm -hmm. ja, <laughs> ja... Hon förstår inte att hon som inte tagit en krona från någon människa ska sitta i fängelse. Hon, hon kan inte ta in det, säger försvarsadvokaten. Hon, hon har gjort sitt jobb hela sitt liv. Nu har hovrätten tagit ifrån henne resten av hennes liv. Ja, men... det var... Det, ja, men... Ja, jo, men det är väl lite sådär, det var väl en Nürnbergrättegång där någon gång? Där mm. sa ju de också så. Jag gjorde bara mitt jobb. Jo, jag satt just och tänkte, en sak som slog mig det är ju den där lägervakterna till exempel det är ja. i Tyskland. Ja. Det, det är ju samma stuk det här, det är samma fålla. Ja. Det, det, det. Det, det, det handlar om ansvarsutkrävande och sånt här. Och... Ja. Svitkurage så mycket... Och, och ja. kan, man, kan man då fälla Bonusen för svindleri. Mm. Mm. Då är det många som kan bli fällda för det också. Ja och då <laughs> duger det alltså kan... inte bara att säga då att eh, hon förstår inte att hon som inte tagit en krona från mm. någon människa ska sitta i fängelse. Äh... Men ska, ska, ska man dra det resonemanget tillräckligt långt så är vi alla skyldiga. För vi Alla, alla som inte har stått upp och sagt någonting om det här jävla bedrägeriet mm. har vi spelat med. Ja. Och är då skyldiga? Hur mycket ansvar ska vi utkrävas på? Mm. Och sen ja. med det sagt så självklart en bankdirektör håller lite mer ansvar än vad en Volvoarbetare har. Det kan jag tycka. Mm. Men, mm. Utan ansvar, ingen. Mm. Om rättspraxis har ändrats så måste något mest troligt ligga bakom förändringen. Ja, det kan man ju säga. Om... Om rättspraxis har ändrats så måste ju mest... Ja, det, har ju bli... blev, ju en, det blev ju tydligen, det blev ju tydligen, tydligen ett, en väldigt oväntad dom då. Ja, jo. ja och, och så att säga... Jag står den så står den Då har vi ett prejudikat. Faktiskt. Så just nu har vi det. Mm Faktiskt. Och det kan ha funka bra kanske med, ja, ihop med proposition 74 och lite DCO. Ja, Vi vet år. jag tror, ja. får se. Och jag tror det där samarbetet kommer visa sig. Ja, vad bra helt enkelt. Det tror faktiskt jag mer. Mm. Faktiskt. Och ja, som sagt, det där med varna Iran och... Ja, skrev då att då kan ju då Sälle skjuta på Iran istället då sådär och, och, och Iran skjuta på USA. Och, och... Det är ju en variant, ju också. Ja ju också. Om ja. ändå ska bli helt fukt så varför inte. Ja, men precis och så kan ju One-affären komma upp där också. Ja. Mm. Ja, Ja, det är ju konstigt alltså. Och det kommer naturligtvis i Dagens Nyheter också då att eh, bankchefer vet nu att de kommer få svara i domstol. Mm. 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 Men frågan är vad som sagt de ska svara på nu. Jag, jag kan tänka mig jag, jag, att det blev rätt så blir skitnödigt helt enkelt. Och, och så vitt jag förstår så jag har väl varit rätt tyst om SEB i de här sec sammanhangen hela tiden. Det har ju inte varit några speciella... Hela tiden ja, faktiskt. Ja. Ja. och, och man, man betänker då att den här... Vad ska man säga, när man tar befälet då över Eriksson från det amerikanska justitiedepartementet då, 19, där, då är det faktiskt före valet 20 mm. Så att man inte har vetat om det här hela tiden och allt det som, alltså det finns ju liksom inte på en karta. Vi har ju ändå Donald som står och säger att det finns ett företag som heter Eriksson 2016. Mm, ja, presidentkampanjen. Mm. Och så vidare. Och, och ja. det, man, det man kan dra som slutsats i det här det är... Ja, att eh, möjligheten finns ju att SEC har haft fler under uppsikt väldigt, väldigt, väldigt länge. Alltså. Kanske till och med från den dagen de sjösatte datorerna och kopplade ihop dem. Man vet aldrig. Man vet aldrig alltså. Eller från den dagen de skaffar sin första mobiltelefon. Mm. Mm. Man vet aldrig. Jag delade om nationalstaten som sägs börja vid Westfaliska freden 1648. Mm. Alltså. Mm. Och, och vad är det här för någonting? Det här med blod och jord och, och de här grejerna och parlamentarismen. Vad är det för någonting liksom? Och, och de här begreppen är lite bra att göra klart för sig själv nu alltså? Är det definitivt ja. Mm. Det, det... Om vi nu ska ha stadsbildningar och det ska vi nog, vi kommer nog inte undan det. Nej, nej. Ja, då, då måste vi vara klart för oss också vad man ska grundas på. Mm. Det, det är en klar fördel alltså. Det är lite mm. filosofiska resonemang helt enkelt. Ja. Det måste, det... De ska helst inte vara materiella så alltså, till sin nej, natur. Nej, nej. Och finansministern anser att det inte är aktuellt att hjälpa Northvolt som går sämre än sämst nu alltså. Ja, och när hon säger det inte är aktuellt, betyder, då tolkar jag det som att det kan bli aktuellt helt plötsligt. Ja. Men det är inte aktuellt nu i alla fall, nej, så får vi se Och som sagt, ja. Jag flaggade ju tidigare för att det här med, med bonusen kan liksom innebära fler saker och de här fler sakerna de kom ju i artikelform omgående alltså. Hyfsat snabbt, ja. ja det snabbaste, det överlägset snabbaste. Ja. Jag kan ju säga att Mårten Schultz han var klar när det behövdes. Alltså, det här var ja frågan är, är om inte den här att man skriver nu. först av de alla. Hur <laughs> <laughs> de fick ordning på publiceringsordningen. Ja, ja. Ja, ja. Mm. Och, och jag... Nej, men det är väl Ja jag kommenterar också det här, det här genom att skriva så här då. Hon har ju liksom samarbetat med SEC och vi har ju liksom inte sett eller inte fått höra hur länge precis som att SEC inte har agerat. Men, men om man är Hövding för en firma som har, har vaskat 2000 miljarder dollar. 2200 miljarder. Ja, ja, förlåt, förlåt, förlåt. Liksom. Jag menar, då, då kan man ju tänka sig att, att... Det är klart att man hotar någonting i USA, vad det nu är för någonting. Men någonting hotar man i alla fall. Ja. Det är helt givet. Och att, att det skulle finnas en, re, en, en rättslig påföljd för det när man blir ertappad med de Det är där väl de... det de hotar med vis. Ja, men ungefär. Det, det misstänker ja. jag eller? Ja, men jag, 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 skulle, jag skulle kunna dra det så långt som jag tror inte att hennes karriär bygger på någonting annat än just det här samarbetet. Så skulle det mycket väl kunna vara. Mm. Helt klart. Frå, frågan är egentligen, Ja fan vet? hur länge hon har varit med på bollen. Hon kanske till och med, vad ska vi säga, är designad för detta. Ja, det är det jag menar. Ja. ja. Det kan mycket väl vara... Ja, det måste ju finnas några sådana också som så man... Det måste finnas... Filtration funkar ju åt bägge hållen, ja. ja, just det. Det jag menar är alltså att måste... Du måste liksom ha sjösatt ett ganska stort gäng då. På, mm. på olika poster här var. Dubbla, dubbla eller tredubbla eller sådär va? Och sen har man så att säga manövrerat de här till den position där man ska börja effektuera det här då kanske i storleksordningen runt 16 då när det här, lustigt nog, när, när det hela goes public då med Donald Trump som president. Då. Och folkbildningen har ju liksom hållit på en stund där sedan åtta då med i den delen och sedan 70-talet i övrigt då, åtminstone då men som sagt det är fortfarande så att de måste ha begripit det här redan 1931 om de inte var helt järndö alltså. Och det var de inte ja, så det visste de. Nej, nej, Man kan säga så här, sköna dollarns kyskets bälte har vi fått mm. av rosa När det faller, ja då får vi ta med fan lite gullregn Men Den togs bort av Bill Clinton 91. Men, men det man ska tänka på när Rosevelte gjorde det här då, eh, det var ju 1933. Och det var Man fick inte bank, blanda investment banking och vanligt traditionell in och utlåningsbankverksamhet. Ja, men då hade man ju så att säga redan börjat med det här spektaklet med BIS. Och, men varför gjorde man det där? Jo, det var ju därför att bankernas girighet Alltså drivkraften bakom bankernas verksamhet. Den, den, ha, ja, ja, den hade ju gjort att systemet hade blivit skuldmättad 1934, första januari liksom. Ja men så ungefär. Ja. Ja. Och då funkar Nämen... det inte, systemet måste fan gå alltså. <laughs> ett år. De är kortsiktiga, måste hållas i stramare Ja men så ja. Mm, mm. Så kan man säga. Det är bra. Jaha. Och sen kommer det lite där, Finland kan behöva hundratals nya professionella militärer i framtiden, säger Esa Pulkkinen, chef för republikens försvarsministerium. Enligt honom har den finska försvarsmakten för närvarande mellan 7 000 och 8 000 yrkesverksamma. Det kanske inte räcker med hundratals på lång sikt, men det, det, det finns inga beslut om det än. Frågan är under övervägande, säger Pulkkinen. Han sa att medlemskapet i Nato kommer att medföra förändringar i Finlands försvar och väpnade styrkor, det tror jag alldeles säkert. För ett sådant ja. för försvar räcker det med ett jaktsällskap från Trans Sankt Petersburg. Ja. Ja. Och, och slår man upp det här så har de ungefär storleksordningen 30 000 då. Men ja, det, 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 ja, men ja det, det är ju liksom inga... Hur alltså, ju... stora är befolkningen i Finland? Hur många miljoner de här, är de? 5-6 det det, stycken tror jag. Nej, alltså, ja. Ja. ja, det har ingen betydelse. De bara slog, ja. Nej, men, men, men överlag så är ju de här tongångarna i medierna, speciellt kanske svenska medierna, är, är ju av den naturen att... Ja, alltså, det, det låter mycket mer än vad det här är alltså. Lite tomma tunnor. Fem och en halv miljoner. Vad sa jag? Fem, Ja. Det var ganska precis. Det var jävla precis så. Ja. Varför blev Sverige just, just Sverige luftpastejernas paradis? Vad alltså? oh, oh, ja. kan det komma ja, Det kan man fan fråga sig. Alltså. Var kan det, liksom? oh. det är troligtvis för att den svenska befolkningen är den mest upplysta och medvetna befolkningen. Exakt, så är, det, så, är det, så, är det, så är det. Det tror jag. Och ja, jag frågar ni ju som bekant hur länge så hon har samarbetat med SEC och det gäller bonusen Det här har jag ju tjatat om ett tag nu här. Och <laughs> vad det där är för någonting egentligen. Ja. Det är änden på ett nystan som ska upp. Ja, men så alltså. Mm. Ja. Ja, fan, det är hon, Therese Larson igen. Ja, men så alltså. mm det, det är också någonting som är ganska intressant nu när man... När du, upp, när du, när du, när, när du upptäckte att det är så de gör ja. mm. Nej inte så alltså utan det här liksom att allting i media här det handlar ju ingenting om sakfrågor. Nej, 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 nej. Ingenting. Nej. Det är så jävla ytligt och andefattigt som man fan... Oh. Ja. Oh. Det ja. Det var det det är vad det måste vara. Ja, och Th Therese Larsson Hultin är alltså i farten och det här med att dölja sina personligheter också. Mm. Då. Mm. Ja, vad ska man säga? Det är bara det liksom. Och han är ful och han har en frisyr och han blir arg och han... Blir... Ja, <laughs> och jag säger nej. inte att det är irrelevant, det är inte vad jag säger, men det är fan inte det mest relevanta. Nej, det är det inte. Ja, Faktiskt. Nej, och, och jag vet inte. Zelenskyj. Ja, jag, jag, jag tycker det är stendött. Alltså. Men, men, ja. mm. men hon skriver ju likadant i den här artikeln. För Harris handlar debatten främst om att presentera sig ordentligt för det amerikanska folket. Med 56 dagar kvar till valet. Ja, vad ska jag säga? det är så jävla seriöst alltså. alltså. Mm. Mm. Ja och Lavro tycker inte att väst vill förhandla ärligt och uppriktigt. Alltså de vill hålla på och göra allting. Ja. För att jag önskar jag kunde säga mot honom men det kan nej, jag inte. med samvete. jag håller med honom. Ja. ja. De vill göra andra svagare helt enkelt. Ja. Ja. Och, och det är där, därför har man inte ens övervägt någon seriös diskussion i de här sammanhangen. Ja Ja jag vet inte det, det, det är ju Ja det... Nå, nej, som jag säger, jag önskar jag kunde säga emot Lavrov men det kan jag inte med, med, utan att ja, jag, jag ser det på ungefär samma sätt det och, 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 och riskerna för eh, direkta sammandrabbningar mellan NATO och Ryssland växer skriver Blomberg då. Mm. Ah, visst. Ja, och, och det här är lite roligt också. Faktiskt, Nato eh, ja, säger att man inte vill ha någon direkt konflikt. Man fruktar att en eskalering skulle ja, kunna gå ända bort till nukleära sammanhang. Alltså. Och hur som helst, så Blomberg rapporterar att eh, eskaleringen eh, görs möjlig av då man får massa missiler för, till Ryssland från Iran och till Iran ja. ja det är för, konstigt. De, de förnekar när... det där då, alltså. ja. Ja, då. Men det är knepigt hur när Ryssland får ammunition och, och militära förnö militär förnödenheter mm. från andra länder då är det eskaleringshot. Men Ukraina får det, nej det här är inget eskaleringshot. Mm. Alltså hyckleriet är bortom monumentalt. Ja men lite så va? Ja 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 ja. Det, det, mm. det, det finns inget annat än hyckleri vad det verkar. Nej. Överhuvudtaget. Nej nej. Vi mm. är på väg mot bibliska alltså. Ja. Mm. Faktiskt. Och, och Marocko och ger Ryssland fullständig kontroll över fiskresurserna. Ja bara alltså det, det. det Ja. <laughs> Visst <laughs> De fick ingen fördel. Eller, eller? Eller det var bara någon annan som skulle sluta fiska där uppe? Det var, ja. det var ingen som fiskade där innan. Det var olika, det därför. Ja... Ja. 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 Och general, general Flynn säger att om du forskar på AIDS-viruset kommer du att upptäcka att det förmodligen skapades av den amerikanska regeringen. Ja. Mm. Biologisk krigföring, helt enkelt. Mm. Och, och vad som är verkligen viktigt i det här då, det är att regeringen i USA är i branschen för att tillverka sjukdomar och sen tillverka läkemedel som ska hjälpa men faktiskt inte gör det precis som de här vaccinerna vi har nu. Och det sägs att Dr. Fauci har skapat hiv-läkemedlet som orsakar hundratusentals mäns död. Mm. Ja, det verkar ju inte klokt alltså. Nej, det verkar det verkligen inte. Det är därför det är så svårt för folk att tro på det där. Mm. Men som ja. sagt, precis som Flynn säger, om man gör lite egna efterforskningar. Ja. Energifrågan vet inte jag, men jag jag tycker den är liksom, Har vi inte pratat om den här påsen snart och den här prisbildningsmekanismen? <laughs> jo men vi har det alltså. Vi har ju nämnt den någon gång men ja. den verkar ju fortfarande finnas kvar och så länge den finns kvar så fullar man väl den antar jag. Ja jag vet inte det där men, men nu verkar det i alla fall gå sådär alltså. Alla mm. backar undan den här havsvindparken. Och det, det, det visar sig då enligt din utsaga, i alla fall, när du pratar med någon som var inblandad och mm. hade sådana där på tomten, ett par stycken. Mm. Mm. Ja, han fick ju tillgång till det på par man har ju hört att de här blåden är ju, ja, inte, de är ju värre än kärnkraftsbränsle typ. Mm. Han fick tag på några sån där lite så, så och skickade iväg det till en annan han känner som är expert på att bränna saker. Han jobbar på ett sopbränneri och har massor, studerat massa sånt där som, som han sa. Han kan elda helt enkelt. Mm. Alltså den här jävla pinnen bestod av stål. Den vägde 21 ton. 7 ton var stål. De andra var då plast och trä. Mm. Och den här brännexperterna sa att det där, bränner du det vid rätt temperatur så är inga kymmer överhuvudtaget. Sen kanske det finns andra varianter på vingar, det vet inte jag, Men just de här vingarna var till inga mm. kymmer att elda upp. Ja. Och sen hade han en annan intressant sak, det gällde de här mikroplasterna. Mm. De kommer ju då från de här snurrorna, det känner ju de flesta till nu. då. Teflon. Används som slitytor på en jävla massa saker, alltså inom transport och grejer och sånt där. Han berättade om någon trailer, han hade haft ett och ett halvt ton teflon är det på som slityta på en sån för att dra av ja, containers och sånt där förmodar för Mellan tre och sex år håller han, så han är det Till mm. Teflon är alltså det här PFOS. PFOS. Ja. ja. På tal om mikroplaster. Ja, Peter Påker och Charlie Picture var på party på Grand. Ja, oh, det var då. I, i, i rått i liksom. Ja. Oh. Ja, oh, ett vildsvin och en råtta liksom. Mm, men vildsvinet är i alla fall välklätt. Ja. No, no. Det andra ser ut som en jävla katt För jag vet inte, Antingen är han en råtta eller så är han råttfångare. Vilket no, kan det vara? Jag vet inte. Pengar till nya flygdelar kan resultera i Gripen-gåva. ja du! Ja. Alltså, jag vet. Men det är ju skitbra. Fan. Ge bort saker och sen kränger man reservdelar till dem. då att ja. <laughs> de ska kunna hålla igång det. Ja. ja. Ja, men det är ett sätt att göra det Ja, jag vet inte fan alltså. Mm. Mm. Nej, jag tänker på Billströms avskedsord. Nu är vi inte av kärnförsvararna och kärnstödjarna till Ukraina. Då. Ja, ja, Och som sagt, visselblåsningen. Ja man man, man, ja, man man får inte tro att det var någonting annat än vad det var. Liksom. Ja. Det, nej, jag... den sattes upp bara för att plockas ner bara för att folk mm. kanske ska börja fundera. Fredrik Nordlund landet. skriver så här alltså, Det låter mer som att det aldrig var tänkt att det faktiskt skulle användas. Ja, men faktiskt alltså. Det låter som det var tänkt att användas precis som ja, det används. Ja. Då får folk att reagera kanske. De mm. det för något? Ja, då får vi se ja. om han gör det. Jag hyser inte jättestora. Uh, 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 uh. Ja jag vet inte vad man ska säga mer egentligen. Ja, vi kan säga att vi slöt evig fred med Ryssland den 10 september 1721. Mm. Den evigheten var inte så lång som man kunde tro. Helt 300 år ungefär. Ja. Ja, vi har väl krigat med dem efter 1721 också? Ja, det har vi gjort. Ja. Vi blev av med Finland till exempel. Till, ja just det, vi är inne på 1800-talet. Mm, mm. ja, fan till och med 1900 mm. Ja, Det har varit stökigt ja, ja, Det är inget undra på, det sägs ju att den landsgräns som det utkämpats flest krig kring är den mellan Danmark och Sverige. Ja. Och det skulle inte förvåna mig. Nej det är ju konstigt om det är så mycket krig i de andra delarna åt andra hållen och att Jag vet inte vilka det är som är problemet i alla de här krigen. Vad är den gemensamma nämnaren i alla de här konflikterna? Det, ja, eller har Danmark, Schleswigska kriget förvisso då, då eller 1863 ja. eller 64? Ja, jag tror, jag tror, 63, 64. 64, jag tror det. 64 tror jag det. Jag vet inte fan, Conny, det, det verkar precis som vi har stökat hela tiden. Alltså. Det verkar ha stökats härifrån hela tiden, ja, absolut. Och det är inte svårt att förstå heller. Men, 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 Människorgrupper som bor under karga förhållanden, mm. de blir väl ett, lite, vad ska vi säga, krigiska och opportunistiska. Ja, Myndigheter varnar för skuldvåg när ränteavdragen slopas och blankolånen kommer att, eh, alltså, Ska inte staten betala räntekostnaderna längre nu för folk då? Nej. Ja. Nej. Ja. ja men det blir ju roligt för dem säkert. Ja. ja. Nu är ja. jag inte så hemma på sånt här. Jag tror aldrig jag har, det är möjligt jag har gjort något ränta, men jag har aldrig gjort personligen. Möjligtvis min revisor gjorde det när jag i företaget. Men... Mm. Men ja. Och Turkiet vill gärna, eller Erdogan vill... Ha ett, ett nödmöte med alla islamiska ledare. Jag har ju pratat om det och sen kommer Ramzan no. Ja. Vi, vi sa så här från början faktiskt. Han kommer att ja, ena ihop det här då. Och här kommer nödmötet. Ja. Ja. ja, man sätter på fan alltså. Så det kan bli. Ja. Och Region Gävleborg eller överväger att göra sig av ja, med en stor del av sin konst. Regionen äger närmare 17 000 tavlor och andra konstföremål. Många av dem ligger magasinerade och skulle kunna säljas eller skänkas bort. Jag tänkte på fnasket i plasket. Ja, ja det har passat fint på din tomt, på gräsmattan ja, ja, där. Eller kanske ner mot djungan. till och med på allmänningen. Allmän, allmän. Allmänningen skulle man kunna ja, ha? Ja, det har den kunnat, ja, ja den har ja, gjort det ja. fint. Ja. Oh. Det är bara ett problem med det och det är ju att det är en jävla strategisk förträngning där. Så tänk om någon släpper en bomb där. Ja, det är synd det är på fnasket liksom. Ja, det är det jag tror. Oh. Ja, jag vet inte ja. vad ska jag ska säga. Vi har ju haft det här uppe med ambassadör Gui mm. mm Kinas ambassadör till Sverige. Ja. Oh. Han... Eller han... Dagens Industri fick ju en intervju med honom. Den bör man läsa och tänka ja. efter. Lite. Faktiskt, det står en del intressanta saker. Här. Ja, och den är ju publicerad även då på kinesiska ambassadens sida. Alltså. Mm. och det, det är väl som det är, alltså med, med hur det här var planerat när det här gick i mål mm. eh, och så vidare. Och det, det är ju alltså den här intervjun där han säger då att ett fåtal svenska har lagt sig i Kinas inre angelägenheter. På, på, mm. Det är den här alltså. Men, ja. som sagt, den, den, den man läsa, läsa noggrant. Ja. Mm. Ja, och jag alltså så här, ja, jag vet inte. Han, han säger ju så här, om, han får ju en direkt fråga om Waldenberg, om han pratar med Och, och jag uppskattar hans attityd att använda dialog för att differences. Build up skillnader. understanding upp seek common och It gemensamma grunder. Det är hoppats att de som attackerar, in och internal i Kinas interna affärer kommer att lära honom. Ja, jag tycker det här, ja, men enligt medierapporter så har Wallenbergfamiljen besökt Kina många gånger och träffat ledarna i Kina. Och här har ambassadören eh, diskuterat handeln mellan Kina och Sverige med Wallenbergfamiljen. Eh, och han svarade ambassadören vi, vi är goda vänner och, och eh, jag pratar aldrig om Kina-Sverige-handeln med honom eh, eftersom jag är ambassadör. Och, håller inte på att interferera vid speciella händelser. Ja, ja, händelser visst, med, och kompanier. Ja, ja, ja. Och, och som sagt, det är liksom inte så mycket snack om vem exakt det är alltså. Nej, för han säger så här också, ambassadören, att hur kommer det sig att en del av svensk media och politi, svenska politiker är i en position att anklaga och attackera Kina hela tiden. Vilka är de och, och peka finger åt Kinas interna affärer ja. och eh, interferera i vår, ja, vår juridiska, vår juridiska sä, suveränitet hela tiden. Vem går om mm. rätten att göra det? Mm. Så då, ja, basprincipen då för internationella mm. ja, lagordning helt enkelt är att man lägger sig inte i mm. andras länder interna och, då, och, så, och sen kan vi säga det så Det är vi jävligt duktiga på det här länderna. Ja, det är vi. Och, och vi kan, vi kan, vi kan, vi kan med, säga så här också att Kina har alltså mer in, kapital investerat i Sverige, mindre kapital investerat i Sverige ja, än ja. vad Ericsson har i Kina. Ja, och, och i ljuset av det kan man ju tänka så här då att eh, den här intervjun kommer till stånd då med den här elaka ambassadören som alla var så rädda för. Den kommer alltså alldeles efter i 19. Den kommer alltså. Och den här kom, ar eller, intervjun kommer i december och i ja. november då. November var det någon tog till. Som... Det är kontakter. Ja, precis. Så det. Det kommer alldeles efter. Mm. Och oh. man, man kan ju också, det är alltså D i Dagens Industri, det är alltså Wallenbergs jävla flaggskeppstidning. Ja. Oh. Det är det också. Ja. Oh. Det är, det är som... den tidningen där PM Nilsson skriver att de har en stillsam patriotism. Ja, oh, ja, men precis. Den tidningen är det. Ja. Oh. Mm. Och advokatbyråns tre ägare har uteslutits enligt hojsan skojsan och sen po poliser förväxlas med kriminella i eh, nya länstidningen tror jag det är. Jo de startar ju hojklubbar, jag har hört talas alltså, om det är poliser som startar hojklubbar alltså. För ja. de, de, de blir inte medlem i en ryggmärgsklubb. Den ryggmärgsklubb som tar in en polis som medlem slutar snabbt att vara en ryggmärgsklubb. Det är helt säkert. Ja. Så är det. Mm. Ja, nej, jag vet inte. Nej, men det går ju att liksom eh, hålla på hur länge som ja. helst. Men det ska vi inte göra. Det ska vi inte göra. Nej, nej, kära vänner. Utan, eh, det här var väl liksom en hyfsat händelserik och tät piglördag. Tycker jag. Och eh, vi får väl tacka för det visade intresset, som alltid. Och ett stort tack i övrigt för allt ni är och gör. Och så återkommer vi senast på fredag. Senast på fredag blir det. ja senast på fredag blir det Trevlig kväll. Simma lugnt.